kan inte fatta att det bara brinner så fort. Alla mina böcker. Tänk om vi varit hemma. Jag vågar inte ens tänka på det. Jag är orolig för Victoria. Hon var inte där inne i alla fall. Bannen kollade överallt. Var kan hon ta i vägen? Var har hon varit i natt? Som om du skulle bry dig om det. Var har du varit i natt? Fattar du inte att vi blev oroliga? Du kunde lika gärna ha blivit innebränd. Det har brunnit. Pappa var på sjukhus. Det kan intressera. Det är bara stora glor som ingenting hade hänt. Lugn. Jag ska inte stanna. Victoria! Klas Erik Kottenkoriander, Demokraternas påläggskalv och de kriminellas skyddsängel. Mm. Koriander, Kassler och Karlsson. Politiken, polisen och tjuven. Vilken bild på era. Du ser så där lagom lyckligt att vara. Tre klasskamrater från Blackeberg. En gång tre buspojkar av samma skrot och korn, men idag lever det tre helt olika liv. Ja, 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 men lyssna här. Det här måste betraktas som det första rejäla steget mot en humanare fångvård. Fängelsets kala väggar fostrar knappast några goda samhällsmedborgare. Det är det här det handlar om. Det här är huvudet på spiken. Fast alla är visst inte lika nöjda. Demokraternas ledare Veronica Adamsson är förvånad över att hon inte informerats om Klas Erik Korianders förslag. Det är möjligt att han har Ernst Haglunds välsignelse. Och Haglund må vara partiets grundare och Korianders svärfar. Men så här får det naturligtvis inte gå till. Koriander gör rikspolitiken till en familjeanlägenhet. Ja, herregud, alltså Veronica är ju sur bara för att ingen skriver om henne. Men vad hon inte begriper det är att jag gör det här för partiets överlevnad. Men du har ju pappas fulla stöd, så långt har jag nu rätt. Ja, men snälla Jackie, jag har hela partiet bakom mig. Alla, utom en viss fru Adamsson. Du vet att pappa kommer hit på middag ikväll? Ja, ja, visst. Jag hämtar upp honom i eftermiddag, sen tar vi sjukhuset på vägen. Ja, jag måste rusa nu. Jag tar den stora bilen idag. Nej, men jag ska ju hämta din pappa. Ja, men tror du inte att den stora Ernst Haglund står ut med att åka en liten bil? Jo, men jag har ju tidningar och press och radio efter mig. Ja. Ikeas kundparkering, eller? Ja, finns inget bättre. Folk är borta för sina bilar i timmar. Ja, vänta nu. Nu ser jag. Ja, men här har du ju kopplat fel. Det kommer ju... Det är inte jag, det är ju Tom. Larry, låt grabbarna sköta det själv. Du måste lära sig sina misstag. Ja, men det här kommer att kortsluta direkt. Ja, men det spelar ingen roll. Men då har vi redan kränkt iväg där. Nej, skit. Ja, det är sant förstås. Ja. Mamma, ska jag få kulturdelen? Den ligger nu kvar ute i brevlådan, du. Vilka jäkla nöter, va? Skriver om oss som om vi vore några småtjuvar. Ja, de har hängt upp sig på fel grejer, va? Men vi är ju hjältar i alla fall. Snart får vi vara med i TV också. Ja, det vore ju lyckat. Jag gillar inte att vi ska fungera som några försökskaniner åt den där koriandern. Nu, Glitti. Jag menar, kotten är ju på vår sida. Och visst är jag bra där, va? På bilden, mellan kotten och bängan. Ja, du är verkligen gullig. Där har du. Hon driver med dig, Larry. Nej, jag sticker nu. Vart ska du? Jag tänkte faktiskt kolla om det finns någon skola här som man kan gå i. Skola? Utbildning, ni vet. Framtiden. Varför tjejer ditt liv för? Glöm det. Så Victoria tog upp till slut i alla fall? Ja, försvann jag lika fort. Hur mår hon egentligen? Du tror inte hon har börjat med droger igen? Nej, jag tror inte att hon är så dum. Fast det är klart, hon har blivit helt förändrad sedan mamma försvann. Ja, fast det kan man väl i och för sig förstå. Finns det någonting som inte brann upp då? Övervåningen klarar sig ganska bra. Men undervåningen är helt utbränd. Varför brann det då? Ja, jag vet inte. Ska du jobba idag? På närköpet? Ja, i eftermiddag. Jag är så trött på att sitta i den här kassan. Skönt att du fick sova här natt. Verkligen. Så ni i samma säng? Nej. Vi sov inte ens i samma rum. Trist nog. Hej då, Jojje. Jag ska gå och hjälpa pappa. Mm. Hej då. Ska han bo här nu? Jag vet inte. Hoppas inte.
Jag tycker inte om alla hans konstiga anarkistmöten. Kund i natt, god sikt. Och östra Mälaren får väst eller nordväst 2-5 meter per sekund från i natt. Ska det bli fler bilder i tidningen eller? Ja, ursäkta mig. Men dörren stod öppen. Jag bor i 196an. Ja, jag vet väl det. Mimmi Gustafsson. Ja, Mimmi. Visst är det du som bär ansvaret för det här projektet med värstingfamiljen? Ja, nu hoppas jag att alla i grannskapet ställer upp för den här stackars familjen. Ja, du får gärna ställa upp och byta hus med oss. Så du får se hur den här stackars familjen beter sig mot sina närmaste grannar. Ja, men vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Ja. De har slängt en massa möbler och skit i våran trädgård. Ja, men det måste ju röra sig om ett missförstånd. Ja, ett missförstånd. De ser inte skillnad på en trädgård och en soptipp, menar du? Nu är det viktigt att man inte dömer folk på förhand. Alltså, vi måste alla hjälpas åt att överbrygga de eventuella motsättningar som finns. Ja, är det hela partiprogrammet det där, eller? Hörru du, sånt där politikersnack, det biter inte på mig. Ja. Om de inte omedelbart städar upp i våran trädgård så ringer jag polisen. Ja, men det ska väl ni behöva vara osams? Va? Vi går bort och pratar med dem. Va? Jag följer med dig. Jaha, har du tid med sånt du? Ja, självklart. Och är det nu så att de har gjort något fel så är de säkert beredda att be om ursäkt. Kom nu, Ninni. Mimmi! Ulrika! Du, jag är verkligen ledsen för att min brorsa är så jobbig. Vi glömmer det. Ja, Claire kommer inte våga tafsa igen. Det lovar jag. Jag har pratat med honom. Kan han verkligen prata? Men han verkar lite primitiv, minst sagt. Ja, han tänker sig inte alltid för. Kommer du gå i vår skola? Ja, jag hoppas att det finns plats. Ja, jag tänkte snacka med rektorn idag. Vi får gå i 8C då. Det är just 2 stycken i vår klass som har slutat, så det ska säkert gå bra. Det var ju perfekt. Hoppas att Tommy kan få plats i den 7:e klass också. Clark då? Skolan är liksom inte Clarks pryl. Nej, är man neandertalare så är man. Du, min familj kanske inte är lika fin som din. Jag snackar i alla fall inte skit om dem jag inte känner. Det där var väl onödigt. Som du förstår så vill den här familjen bara komma på rätt köl. Va? Vill du köka 1000 spänn? Nej tack, nej tack. Mimmi jävla Gustafsson! Ut ur mitt hus! Passade du ditt lilla socialfall? Så där säger man inte till min... fru. Alltså, hörni, fru Gustafsson här har kommit för att be om ursäkt. Jag? Ja, det har jag väntat på länge. Det skulle aldrig falla mig in och be om ursäkt. Det var inte därför jag kom Nej, hit. Men nu är det så att det verkar ha delats ut hårda ord från båda sidor här. Så och vad är du här för då? Bantningstips, eller? Så, ta varandra i hand nu. Kan du släppa mig? Satsa på fettsugning, vet jag. Börja med huvudet. Nu får ni väl ge er båda två, va? Fan, kotten har väl inte gjort något? Tack. Hörrni. Naturligtvis var det ju dumt av er att skräpa ner på Gustafssons tomt, det förstår ni väl. Och naturligtvis var det dumt av dig, Mimmi, att skälla ut Larry och Janet istället för att lugnt och vänligt be dem städa upp på tomten igen. Ja. Det är ju en sån enkel sak att be om förlåtelse. Larry, för gammal vänskaps skull. Ha? Mimmi? Och när jag kommer hem från jobbet ikväll så vill jag inte se en enda av era grejer på min tomt. Janet. Det är verkligen synd att du ska sluta. Jag kommer sakna dig. Får väl bara hoppas att vi hittar en ersättare som är lika bra som du har varit. Ursäkta, mitt namn är Eva Davidsson och jag ska börja här idag. Jag tänkte att kunna anmäla mig någonstans. Ja, då har du hittat rätt person. Jacqueline Koriander, klinikchef. Koriander? Mm. Är du släkt med Claes-Erik Koriander? Ja, det är min man. Känner du honom? Ja, nej, egentligen inte. Jag är gammal stuvare. Mm-hmm. Ung demokrat. Och så är du undersköterska. Var har du varit tidigare då? Nej, det här är min första tjänst. Första? Men jag trodde det var omöjligt att missförstå min begäran. De kan inte fortsätta att skicka hit helt oerfarna. Jag tror ni har kvalifikationer. Ja, det här är inget mot dig personligen, Eivor. Men jag har ansvar för en akutklinik.
Jag ska till och med se till att städningen fungerar. Jag måste ringa den här städfirman igen. Syns som jag har fått viktiga saker att göra. Min finaste koran. Branden var anlagd. Anlagd? Ja, just det. Någon hade fått idén att hälla bensin över hela vardagsrummet och sen tutta på. Ja, riktig amatörjobb faktiskt. Jaså. Fast det är klart att branden kom ju väldigt lägligt. Precis före husransakan. Anklagar du mig för att ha satt eld på mitt eget hus? Jag var på sjukhuset just då det här hände. Jag vet att du var på sjukhuset. Hur fan vet du det? Jag vet alltid vad du är, Sarli Bernstein. Men om man tar bort väggen här, kan ni se framför er då att om man sätter stolarna alldeles där vid hörnet, va, så kan jag stå där och servera alla mina... Men hur ska du få råd med allt där? Alltså jag hoppas att pappa kan hjälpa mig med ett lån, men... Ska du fortsätta med pizza då, eller? Nej. Tre Kronor ska bli hälsotek. Va? Vadå? Hälsotek. Oh. Med kostrådsexperter så går och säger till alla vad de ska käka till lunch. Så slipper man välja. Känner du henne? Håll inte du på att komma för sent till tandläkaren nu. Just det. Hej då. Hej då. Jo, jag har lite räkenskaper att syssla med där hemma. Du kan ta hand om kassan. Okej då. Vi syns. Hej. Hej. Du, ska vi ta en sväng förbi IKEA eftermiddag? Nej, jag vet inte om jag orkar. Vad händer? Ska du kolla på möbler? Det är inte så bråttom. Lägenheten är inte ens klar. Du vet inte låta så arg för det. Det här ska ju vara kul. Va? Vårt första egna hem och vår första gemensamma soffa. Jag vet faktiskt inte om jag vill ha någon soffa. Okej, okay. Då skit vi den. Skaffa en stor säng istället. Vad är det med dig? Tänk om du ångrar att du tackar nej till platsen i Linköping. Jag har bestämt mig. Jag vill inte till Linköping. Du har ju alltid siktat på att bli ingenjör. Så backar du på sån här chans. Inte det dumt? Vill du bli av med mig? Nej, men det har jag inte sagt. Men vad är det då? Ska det bli jobbigt att flytta ihop med mig och över? Nej. Nej, men något fel är det. Ja, men jag vet inte vad det är. Ta reda på det i så fall. Innan du talar om för Anna vad de ska göra med sitt liv. Ska ni bo nu då? Ni får ju självfallet bo hemma hos oss. Om ni inte har andra planer förstås. Tack, men vi ska bo på hotellet mot Mälarmotet. Shirley, hur är det? Va? Kom och sätt dig. Sätt dig här. Så. Är det svårt att andas? Har du tagit din medicin ordentligt då? Det är säkert bara brandröken. Det känns redan mycket bättre. Ja, du måste ju ta det lite lugnt. Vem kan ha gjort så här mot er om man bara kunde begripa? Ingen aning. Det har gått tätt till. Har ni haft grillfest eller? Åh! På kåken kunde man i alla fall andas. Ja, så. Nej, du öppnar icke. Ja, men Jan, i sommar. Vi måste ju öppna. Det är rena bastun här inne. Det går inte för det där gräset. Tror du jag sitter här och nyser för att jag tycker att det är kul? Nej, nej, nej. Du vet att jag är allergisk. Ja, men vad ska jag göra åt det då? Klippa gräset förstås. Ah, då blir det ju ännu värre. Du, det kan inte bli värre. Du får gräva upp trädgården. Asfaltera eller någonting. Börja med att klipp gräset. Har vi någon gräsklippare då?
Larry. Har vi ingen gräsklippare så får du väl ordna en. Hallå, kom igen nu. Va? Är du en man eller är du en mus? Mimmi, här är till dig. Kulturdelen bara. Jag undrar vad resten av tidningen är. Vad märkligt. Det är från Reine. Det är från Reine? Ja. Nå, vad skriver han? Kära Mimmi, ursäkta att jag inte hört av mig, men mina talanger satte rejäl fart på farsgubbens business och rublerna rullade in så snabbt att jag knappt hunnit räkna dem. Jag undrar vad det är för business. Tyvärr ville det sig inte bättre än att maffian fick upp ögonen för oss. Maffian? Och håll i det nu, både Gustafsson junior och senior blev kidnappade. Kidnappade? Ja, gumman, du läste rätt. Kidnappade. Nu behöver vi din hjälp för att komma ut. De 300 000 jag tvingades låna från vårt konto räckte inte för att lösa ut oss. Det måste vara Piotr som har dratt in honom i det här. Jag bara säger det. Och herregud, om han hade jag med så skulle jag banne mig. Lyssna nu. Mitt förslag är att du behåller koncernens flaggskepp, Närköpet, och istället säljer Mimmi Burja. Alltså, det var det fräckaste. Du, är det inte vanligt att kidnappare brukar ange någon lösensumma? Det är nog undligt med det här. Ja, det är klart att det är. Jag känner väl Reine. Han har bränt pengarna, nu försöker han tigga till sig mer. Ja, men jag blir i alla fall orolig. Jag menar, jag är övertygad om att det är Piotr som har dratt in honom i något skumt. De är lika goda kolsypare, bägge två. Men nu har jag fått nog. Vad ska du göra då, Mimmi? Sälja såklart. Men Reine ska inte få ett korpar. Det är mina pengar. Och med dem ska jag starta ett nytt liv. Utan Reine Gustafsson. Alva? Mm. Jag har det. Vadå? Ett healingcenter är precis vad Mälarviken behöver nu. Med hälsokost, astrologi som spår när man äter. Jag är säker på att jag kan övertala Abby. Ja, lycka till Tanja. Det här är Susie. Hon ska börja i min klass. Hej. Hej. Är det du som är från den nya familjen? Är bara brottslingar i? Tanja, skärp dig. Hur är det att sitta i fängelse? Du, det där får du nog fråga mina föräldrar om. Jag har aldrig suttit i fängelse. Än så länge. Jag fattar att det inte är randiga kläder och vatten och bröd och så. Ge dig nu. Tanja menar inget illa. Det är okej. Tror du alltså mamma att jag kommer på middag ikväll? Jag har UFO-mötet ut. Ja visst, det går ju före allt. UFO-möte? Mälarvikens UFO-klubb. Samuel förresten. Hej. Hej. Jag vet. Vi är grannar. Får mamma med i UFO-klubben då? Ja, absolut. Kom ikväll. Vad coolt! Alla är välkomna. Ja, alla som inte redan sitter på dårhuset. Vadå, tror du inte på UFO:n? Nej, Tanja, jag gör inte det. Ja, du finns ju förstås. Jaha, du. Bli till att skaffa en ny garderob. Larry Karlsson. Larry the King. Nyinflyttad borta i 192. Jag har nog hört talas om dig. Mm. Jag får säga detsamma. Du läste om mig i tidningen i morse. Mm. Snygg bild. Nej, jag har inte riktigt haft tid att läsa tidningen. Ja, ja. Ja, hur är det man säger? Att en olycka kommer sällan ensam. Fire, walk with me. Vad menar du? Först det här med din kärring som försvann då. Ja, och så nu det här med branden. Vad vet du om min hustru? Ja, snacket går ju. Men det är klart. Den där nya bönan du har skaffat, hon är ju skitsnygg. Vad snackar du om? Hon! Westbergs kärringen. Min hustru har lämnat mig och min kåk har brunnit ner. Så var så vänlig och lämna mig i fred. Det kan ju bli lite svårt när man bor så nära varandra. Ja? Förresten, vad gjorde dina ungar igår kväll? Du lämnar mina ungar utanför här, va? Röj upp i din egen skit först. Jag upprepar frågan. Vad gjorde dina ungar igår kväll? Du anklagar mina ungar för att ha eldat din kåk. Det är ju ärekränkning. Om du inte var en sån ynklig liten skit så skulle jag spöa upp det direkt. Vet du det? Vad är det, Mimmi?
jävlar där inne. Ja, men nu kan han bara göra så här mot mig. Han kanske kommer tillbaka. Men gör han inte. Vad glad du att du har en sån bra kille som Klimax. Håll hårt i honom. Reine kan gott sitta där i Ryssland och vända på sina rubler. Resten blir mitt när jag säljer. Men då tänker du sälja? Ja, både början och närköpet. Ja, fast du får jobba kvar här, det lovar jag att se till. Nej, jag hade faktiskt ändå tänkt sluta. Jaha, för att följa med Klimax till Linköping? Nej, jag tänker stanna i Mellaviken. Och göra vad då? Jag vet inte. Kanske starta något eget. Ja. Ja, jag är i alla fall färdig med Mälarviken. Det kan jag tala om för dig. Ja, jag måste bort härifrån. Jag måste lämna allting bakom mig som påminner mig om. Ja, Reine. Där har vi våra kurdiska vänner. Vilka är det? Familjen Serbast. Det är de som ska ta över närköpet. Redan nu fixar det. Initiativkraft, Pamela. Kom ihåg det. Inget snack utan verkstad. Hej. Välkomna. Hej. Hej. Men pappa. Ingen här i Mälarviken är intresserad av en gammal trött pizzeria. Man måste satsa på något nytt. Jo, jag vet vad jag gör. Jag skulle behöva åtminstone 100 000. Man kan väl ta ett lån. Hur fort kan du kolla det då? Vad ska det bli för något här? Healing Center. Ja, om hon får bestämma. Men det får hon nog inte. Som tur är. Var är mötet någonstans då? Vid landningsmärket. Vadå för landningsmärke? Jag har inte hört det. Den där stora konstiga cirkeln i gräsen nere för vattentornet. De kommer troligtvis som utomjordisk farkost av något slag. Det är tufft. Och det vill ni att jag ska tro på. Följ med själv och gör en egen bedömning. Okej, men ni får tolka. Jag kan inte marsianska. Det här är allvar. Det kommer du att märka. Hur är det med flickan? Åh, mycket bättre. Ja, hon är utom all fara nu. Åh, vad skönt. Men så där måste jag göra någonting fel. Det var min första riktiga insats. Ja, fast du skötte det mycket bra där inne i vår. Tack. Jag är ledsen att jag kastade mig in sådär. Det är bara instinktivt. Du handlade mycket professionellt och rutinerat. Ja, man skulle verkligen inte tro att du var helt oerfaren. Men utbildningen var faktiskt väldigt bra och jag har övat mycket på sånt där. Ja, naturligtvis. Förlåt om jag brusade upp så där innan. Det var inte mot dig personligen. Jag hade ingen fara. Ja. Någon gång måste man ju börja här nere på akuten. Hej, Jackie. Åh, hej pappa. God dag. Eva Davidsson, jag jobbar som undersköterska här. Ernst Haglund. Jag vet, jag har varit med Ungdemokraterna en gång i tiden. Det är så trevligt. Jag, trots min höga ålder så känner jag mig faktiskt fortfarande som en ung demokrat. Och det här är min man, Claes. Hej. Hej. Ja, ska vi gå upp då till Emma? Mm. Vad gör du här? Med Jackie? Jag visste inte att hon jobbar här. Men försök inte, det kan inte bara vara en slump. Du måste ju ha vetat om det här. Kommer du, Claes? Ja, visst. Vad var det du hette, sa du? Eivor. Eivor Davidsson. Bra, Eivor. Vi behöver flera som du. Unga, starka, ambitiösa. Eller hur? Ja, visst. Ska vi gå då? Varför sticker du hela tiden? Du måste ställa upp lite för pappa nu. Han klarar sig nog. Det gör han inte alls. Han håller på att bryta ihop. Ni har väl glömt bort mamma helt och hållet, va? Det är väl klart att ni inte har. Men vad gör ni för att ta reda på vad som har hänt då? Ingenting. Pappa bryr sig ju inte ens. Du är faktiskt inte den enda som mår dåligt. Men vad bra då. Börja i terapi, du och pappa. Gör det! Du ser för bedrövlig ut, vet du det? Har du börjat med droger nu igen? Sluta! Har du det? Men stick! Vi måste väl kunna snacka med varandra. Stick härifrån! Förlåt att jag bryr mig. Förlåt så jävla mycket.
schysst. Tack. Hörru, Benny. Här kommer jag med ritningarna. Vet du, Abbe, jag tycker dina idéer till förändringar här på Tre Kronor verkar riktigt vettiga. Men det är bara det här med pengarna som måste ordnas först. Ja, men Verne, pappa kommer ringa när som helst. Han sa det. Men det värsta är ju att vi måste sätta in annons om uthyrning redan till imorgon om du inte klarar upp det här. Du vet ju att idrottsföreningen är i skriande behov av pengar. Och jag orkar inte sköta Tre Kronor längre. Jag är för gammal för sånt här. Oj! Tre Kronor, Abbe. Pappa! Åh, är det sant? 100 000! Webreño! Webreño! Okej, men jag ringer senare. Okej. Hej då! Hej! Jag förstod inte allt vad ni sa, men jag förstod så mycket som att det har ordnat sig. Ja, visst har det. Grattis, Abbe. Grattis till Tre Kronor-kontraktet. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Vet du, det ska bli riktigt skönt att bli pensionär på heltid igen. Jag kan tänka mig det, Värne. Oj! Nu är det en hamburgrest sälj. Vad står du och plita på? En annons. Jag ska sälja miniburgare. Nej. Vad är det som händer här? Varför sitter en kurdisk familj nere på närköpet och säger att de äger det? Därför att jag sålde det till dem för en timme sedan. Jag har försökt få tag på dig för att berätta. Har du någon arbetslös också? Ja, jag är hemskt ledsen, Joje. Vad tror du jag är då? Jag har blivit av med både hem och jobb på mindre än 20 timmar. Hur tror du det känns? Stackars Joje. Och jag tycker synd om Bernstein och så. Mimmi, måste du verkligen sälja restaurangen också? Ha? Ja, vad ska jag med det här till när jag bor i Spanien? Så du tänker alltså flytta till huset i Marbella? Ja, och jag tänker inte lyfta ett finger. Jag bor i pension. Det tror du? Ja. Förresten, vad ska Pamela arbeta någonstans? Har du tänkt på det? Hon ville ändå sluta. Dessutom har jag andra planer för henne. Mimmi? Kan inte jag sköta restaurangen? Skulle du verkligen orka det? Orka? Ser jag så gammal ut? Nej, men det är ju bara det att jag vet hur slitigt det är. Man orkar inte ensam. Nej, men jag hade inte tänkt göra det ensam. När man är en glad pensionär, tralala. Men visst verkar hon väl bättre av den nya medicinen? Lugnare på något sätt. Jag menar, mera harmonisk. Pappa, hon har legat så här i 7 år nu. Borde vi ändå inte tänka på ett värdigt slut? Jag vill inte diskutera det där. Inte nu. Men så säger du ju alltid. Vadå? Att du inte vill diskutera. Någon gång måste vi tala om saken. Klas? Hjälp mig. Ja, det måste ju diskuteras i alla fall. Det här är inget värdigt liv, pappa. Ni läkare är så kalla. I det här fallet är jag inte läkare utan din dotter. Det är min mamma som ligger där. Och hade hon fått bestämma så hade vi stängt av för länge sedan. Men nu får hon inte bestämma. Nu är det jag som bestämmer. Det är slutpratat om det här nu. Titta, vad ser ni nu då? Driver du med mig? Men landningsplatserna från i våras. Men herregud, nu får du väl ge dig. Du kan ju inte ta det här på allvar. Varför inte? Jag tror på revolutionen. Jag tror på kampen för en bättre miljö, förbud mot valfångst och sådana saker. Men jag tror definitivt inte på några flygande tefat. Tänk inte tvinga någon att tro. Det är helt frivilligt. Men du missar något som är väldigt häftigt. Men vad har du för bevis? Jag tror vad jag ser. Sen kan inte allt förklaras. Det är som kärleken. Hur förklarar man det rent vetenskapligt? Vad får man för svar? Vad Alva tänkte? Att de där uppe har valt Mälarviken som landningsplats. Vad vill de? Det tänker jag ta reda på.
Upp med hakan, gumman. Vad är det där? Din framtid. Reinestad AB. Jag har gjort den sista momsinbetalningen. Betalt ut lön till de stackars anställda. Nu ska allting vara i sin ordning och filmen är din, Pamela. Då ska jag städa. Men, lyssna nu. Du får en redan etablerad städfirma med kunder och allt. Sköter du det här rätt så kan du tjäna pengar. Stora pengar. Jag vill inte bli städerska. Ja, alltså det är klart att du får hugga i en hel del själv. Men i huvudsak så är du ju inte städerska utan entreprenör. Entreprenör? Mm. Jag menar, det är ju inte städningen det handlar om. Det är ju känslan av att ha en egen rörelse. Det var ju det du ville, eller hur? Men jag vet ju inte hur man sköter sånt där. Werner får hjälpa dig med bokföringen, till att börja med. Så lär du dig. Snabbt, det är inte så svårt som man tror. Okej? Okay? Vad var det du ville? Jag skulle vilja anmäla den där Charlie Bernstein för ärekränkning. Han anklagar mina unga för att ha tuttat eld på hans kåk. Det var väl inte därför du bad mig hit. Jag hoppas du har något mer intressant att komma med. Det har jag. Nå, låt höra. Jag hade ju ett snack med den där Bernstein idag. Han har skelett i garderoben. Han fick flimmer bara jag sa någonting om att hans kärring hade försvunnit. Han blev nervös. Ja, visst. Han höll på att lägga av. På rot. Börja försvara sig då, helt urskiljningslöst. Fast jag inte hade anklagat honom för någonting. Intressant. Mm. Du har näsa för sånt här, Bengen. Mm. Och du, Larry. Du har ögon och öron. Mm. Fortsätt att hålla dem öppna. Ja, men jag har örnkoll på honom. Parabolen är uppe. Jag är väldigt glad över att Sveriges UFO-förening vill att jag ska starta en egen klubb här i Mälarviken. Mälarviken har visat sig vara en av Sveriges, kanske världens mest intressanta plats rent ufologiskt. Och jag är säker på att dessa aktiviteter kommer att fortsätta. Tack så mycket. Och glöm inte, the truth is out there. Sveriges UFO-förening är... Tack så mycket. Här ska ni få se på UFO, den där jävla dårar! Hej Alva. Hej. Vad tyckte du om invigningen? Helt okej, om man är inne på ett grej. Vilket vi inte är, så för oss lät det helt idiotiskt. Idiotiskt? Det sa man påstå att jorden var rund också. Men det här är idiotiskt. UFO, va? Leta efter liv i rymden när det finns problem på jorden att lösa. Patetiskt. Jag måste säga, Claes, att du har gjort ett strålande jobb. Det här profilerar partiet på absolut bästa sätt. Ja, du. Vår partiledare verkar ju inte tycka det. Tänk att hon sa att jag bara levde på mitt släktskap med dig. Alltså, det är ett sånt påhopp så att jag... Det där spelar ingen större roll. Hon blir ändå inte så långvarig på sin post. Ja, då ska Veronica Adams avgå. Ja, det måste hon ju förr eller senare. Den senaste SIFO-mätningen var en skandal för partiet. Nej, Veronica har gjort väljarna osäkra och besvikna. Vad partiet behöver är en stark ledare. En som inte sviker sina väljare. Eller hur? Ja, du har alltid de enkla svaren på de svåra frågorna, du Ernst. Ja, hon sa ju också. Klarat mig igenom 50 år av politisk liv. Jag tycker ni är orättvisa mot Veronica. Hon står ju för det hon tror på. Det måste ju finnas en öppen debatt även inom ett parti. Ja visst, men det är det hon inte vill ha. Veronica har dragit ner det här partiet genom sitt ständiga tjat om barnomsorg, daghem åt alla. Det är allt hon kan få ur sig. Men det är väl en väldigt viktig fråga. Ja visst, men vad gör hon åt det? Ingenting. Folk tröttnar ju. Se på din man. Han har gjort ord till handling. Det är sånt folk vill se, någonting nytt. Ja, det är i och för sig inget nytt i att återanpassa kriminella. Det nya ligger i att en demokrat genomför ett så pass radikalt förslag. Det är det jag gillar hos Claes. Att han är så full av överraskningar. Mm.
Har du startat en revolution här utan att fråga mig? Revolution bordet. Ut med det gamla och in med det nya. Sabbar du för att hämnas på idrottsföreningen eller? Har du fått kontraktet? Ja, allt det här är mitt nu. Stället är mitt. Grattis. Kul att det är någon det går bra för. Mm. Trist det där med huset, verkligen alltså. Ja, om det bara var det. Vad är det som hänt nu då? Mimmi har sålt Rinnes närköp till ett gäng invandrare. Skulle det vara något fel på invandrare nu? Nej, de får vara mycket invandrare de vill. Fast de har ingen plats för mig, så nu är man arbetslös också. Ja, det är så det brukar bli, ja. Men du, Joje, har du jobbat på restaurang någon gång förut? Nej. Ja, men du vill väl tid, eller vad säger du? Du skojar. Nej, ja, men du får inte betalt de två första månaderna. Inte betalt, det går ju inte. Du har inte blivit kapitalist, eller? Allvarligt talat, du får mer sen. Det är bara det att jag måste komma igång lite först bara. Ah, okej. Okay. Välkommen in i rörelsen. Här har du skruvmejseln. Kan du skruva ner allt det här? Nej, jag går inte med på det här. Va? Går det inte bra? Men snälla gumman, har du verkligen tänkt igenom det här med att ta över Mimmi Börd? Ja, det har jag verkligen gjort. Du är ändå pensionär. Ja, men jag vill inte vara det längre. Jag är trött på att gå hemma och skrupa. Ja, det vet jag. Jag har arbetat hårt ett helt yrkesliv. Jag har faktiskt gjort mitt. Jag känner dig, Werner. Jag menar, du kommer aldrig stå ut och bara gå hemma och ingenting göra. Ah? Ska du lyssna på Gnestakall och äta gräddbakelse kanske? Ja, varför inte? Det har jag faktiskt gjort mig förtjänt av. Ja. Det finns ju ingen hemma längre förutom vi två. Werner, om inte vi gör det här nu, då kommer vi att klättra på väggarna och på varandra. Och herregud, handbojarna, du bränner vid. Så, ja, men vem på dem då? Så, ja, vad det ser nu. Ja, kan bli roligt också. Jag kan knappast bärga mig. Men, vår lilla skolflicka. Hej, gumman. Jag har kommit in i en jättebra klass. Jasså? Det var ju jättebra. För du stinker, sus. Ja, jag var ute i stallet med Ulrika Koriander. Jag fick prova att rida. Det luktar inte lite plugghäst. Sussi, du vet ju att mamma är allergisk. Ja, men jag är inte allergisk. Jag vill rida jag också, precis som alla andra i min ålder. Gud, jag är så trött på er. Sussi, gumman. Men ni bara klagar på precis allting man gör. Men det var inte så jag menar. Men kan vi raka hästarna? Vad ska du nu då? Läsa läxor så jag får ett jobb. Så jag kan köpa mig en egen häst. Men vi kan väl sno en häst? Legolas. Ja, då får du stå i garaget. Tack. Nej, tack, det är bra. Men vad är det med dig? Du har suttit där med ditt vichyvatten hela kvällen. Ja, jag tänkte jag skulle jogga en kvällsrunda sen. Du brukar väl inte jogga på kvällen? Nej, men någon gång ska du vara den första. Ja, vad var det jag var nu? Jo, de här byråkraterna på personalavdelningen, de skickar oss en helt orutinerad ung tjej. Är ni träffar henne? Ja, hon verkar väldigt trevlig tycker jag. Eller hur, Claes? Ja, visst. Jättebra. Jo, visst. Det är inget fel på henne, men hon har ju aldrig jobbat på en akutmottagning tidigare. Nej, men det är ju den här regeringens sjukvårdspolitik det. Att de tror att ni som redan har mer än fullt upp ska ha tid att utbilda ny personal. Ah, tjena kex. Pamela, varför ska du inte ta och flytta hit till oss va? Varför håller du ihop med de där typerna va? Jag trivs med de där typerna. Hörru du, det där råkar vara våran gräsklippare. Men hallå, vi lånar den. Snodde menar du? Ja, men Janet är allergisk, vi behöver ju hålla gräset kort. Allergisk? Då kunde väl du ha stannat på fängelset. Så hade jag sluppit springa och leka polis varenda dag. Men jag längtar ju så efter för att se en uppklädd fornlämning trippa in i min trädgård. Du, tugga gräs din kossa! Ta den, Pamela. Janet, tänk på fotbollen! Bojan, slår! Och håll dig i din egen hage i fortsättningen. Och låt min gräsklippare vara i fred. Stick iväg med dig innan jag hamburgar av dig. Där är du ju. Var har du varit någonstans?
Vad har ni med det att göra? Nu får det vara nog. Varför försvinner du iväg hela tiden? Vad var du igår till exempel? Vill du verkligen veta det? Du var hemma. Hemma? Det brann ju hemma. Vänta nu, Victoria. Säg att det inte är sant. Var det du som gjorde det? Var det du som satte eld på vårt hus? Svara! Ja, det var jag. Det var jag som satte eld på huset. Är du nöjd nu? Du tar mig fan inte klok. Hur kan du göra så mot oss? Mot din familj? Jag har ingen familj längre. Det är ditt fel. Det är ditt fel att mamma har försvunnit. Varför kom jag hit för? Vad är det frågan om? Ingenting. Nej, vadå? Tror inte att jag begriper? Skrik inte så inför Claes. Vadå Claes? Det är min son. Och din. Va? Ja, det kanske minns en viss buss till ni med ungdomsförbundet. Men du menar väl inte? Jo. Lerklass är vårt kärleksbarn. Men du behöver inte vara orolig. Jag kommer inte säga något. Jag har bytt parti och partiledare. Vad menar du med det? Nu finns det bara en. Och det är Jesus. Jag har blivit frälst. Ja, men hur kan du vara så säker? Jag vet. Gud vet. Men ingen annan. Men om det är sant då? Om jag inte ljuger. Vad händer då? Ja, men då ställer jag ju självklart upp. Jag tar mitt ansvar. Det tror jag, Claes. Det tror jag verkligen. Jag måste gå nu. Jag saknar dig. Ett fyrfaldigt leve för Jackie. Hon leve. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ljusen. Ja. Och vad fint ni har gjort. Både tårta och presenter. Ja, speciellt UFO-boken från Samuel.
Bättre än din hudkräm i alla fall. Men det är en strålande kombination, ungar. Men på det här sättet så kan ju mamma vara både rynkfri och välinformerad när mångubbarna landar i Mälarviken. Och det här är en present från mig och Emma. Den är gjord från ett fotografi. Ni vet inte hur glad jag är för att jag har en sån underbar familj. Ni är de bästa som finns. Det är du som är bäst. Grattis, mamma. Tack. Hur går det med festen ikväll då? Har ni läget under kontroll? Jag har tagit hand om allt. Mat, dryck, toti. Bra, för jag slutar inte förrän sex. Nej, men förbered dig på mycket folk. Ska du jobba idag på din födelsedag? Tårta? Någon? Så. God morgon. God morgon. Jag tänker sluta på min börj. Ska du? Varför då? Jag har tröttnat. Så vill jag prova på något nytt. Ja, vad ska du göra istället då? Ta över Reines städfirma. En städfirma? Mm. Mimmi frågade mig och jag tänker svara ja. Nej, men vad skojigt. Vet du, jag har också funderat på att byta jobb. Du vet ju inte hur man sköter en firma. Men får vi lära mig? Men det är mycket som helst. Det är ju skatter och redovisning och sånt där. Har du en revisor? Nej, men får vi skaffa en? Men, vad gör de anställda börjar bråka då? Eller om de får kronofogden på det? Men ha Såke, var nu inte så negativ. När Pamela har fått en chans. Jag försöker bara vara lite realistisk. Jag trodde du skulle bli glad för min skull. Hur länge har du vetat om det här då? Ett tag. Hur så? Varför har du inte berättat något? Men vad är det? Du tycker inte jag ska svara ja eller? Du skiter i mig, va? Det är bara du som gäller nu. Sluta rota i mina fickor! Jag skulle ju bara kolla en grej. Förresten är de ändå tomma pucko. God morgon, ungar. Sovit gott? Måste du vara så där hurtig? Du får ju ont i bollen. Jag börjar tröttna på de där Gustafsons. Kan du inte prenumerera på någon annan tidning? Tommy, prenumerera heter det. Playboy då? Vet ni om en sak? Ja, mjölken är slut. Kottens tant fyller år. Då blir det säkert fest. Jag tycker hon ser gammal ut, Jacqueline Coriander. Tycker vi ska uppvakta henne. Va? Ska vi gå dit? Mm. De skulle säkert bli grymt besvikna om vi inte kom. Men tänk på allt som de har gjort för oss. Ja, men vi är ju inte ens bjudna. Men det handlar om att umgås i de rätta kretsarna. Sånt kan man ha nytta av i framtiden. Kotten skulle anuppskatta spontanitet. Hur ska jag kunna ta mig någonstans med den här maniken runt foten? Ja, men du får säkert tillstånd att gå till Kotten. Va? Det ser ju bara bra ut om vi umgås med vår vad heter det, fadderfamilj. Mm. Vi behöver inte säga att du ska på partär. Vi får säga, jag behöver röra på mig. Mm, bra. Vad ska vi ge henne då? Ett skjut! Knappast av dig, va? Så, gud vad ni är tröttsamma. Jag tänker i alla fall inte gå dit. Måste vara något riktigt fint. Ja. Något man kan sno. Inte en dag över 27. Ingen 27-åring har de här rynkorna. Vilka rynkor? Jag ser inga rynkor. Tack för öringarna, de är jättesöta. Jag måste gå nu. Ja. Hej då. Hej då. Vi ses sen. Mälarvikens sjukhus. Ja, personalchefen, tack. Ja, tjenare, det är Claes-Erik här. Hej. Ja, tack för senast. Ja, det var ett jäkla intressant skatteförslag du hade där. Ja. Jo, det har jag faktiskt. Det gäller en Eivor Davidsson. Ja. På akuten, ja. Ja, just det. Vad fint. Victoria. Hej. Hur är det? Vad tror du?
bränna ner ditt eget hus. Du är riktigt klok. Jag vet inte. Jag vet ingenting längre. Allt känns så overkligt. Det känns som att jag inte längre har någon kontroll över vad jag gör. Du kunde ha bränt oss in. Men gud, jag visste ju att ni inte var där. Var är pappa? Han har gått till Birgitta. Birgitta? Varför det? Varför kommer han inte till oss om han behöver prata? Kanske för att du alltid går din väg. Och kanske för att du anklagar honom för att mamma har försvunnit. Jag menar ju inte... Victoria, vi måste hålla ihop. Pappa kommer aldrig att förlåta mig. Det kommer han visst. Men du måste prata med honom. Mm. Lova mig att du gör det. Jag lovar. Sheriffen, hej hallå. Hej Annette, jag skulle bara komma och kolla så allting gick bra. Visst, inga problem. Du trivs som fisken i vattnet. Eller hur Tommy? Ja visst, självklart. Mm. Nej men det är lugnt alltså. Vi är mest här hemma och håller oss för oss själva. Klipper gräset, gör fint, ser om huset. Tommy och Susse, de går i skolan och Clark kan... Jag har en brud på gång. Ja, se där, se där. Allt flyter. Nixi, pixi, problemas. Mm. Så har du köpt stereo, säger jag. Ja, till bilen. Du har väl ingen bil? Nej, men rätt vad det är så är man ju tvungen att skaffa en. Ja, då slipper man ju köpa en sån där då. Mm. Så förutseende. Ja, nästa vecka börjar vi i alla fall med familjeråd. Vad är det? Ja, det är en social assistent som kommer hit och kollar så att ni klarar av det här problemet. Det här projektet. Det låter väl rätt meningslöst, va? Ska vi sitta och lyssna på någon jäkla plyftant? Vi har viktiga saker att hålla på med. Som vad då? Nej, den här tar jag med mig om ingen misstuckar. Ha det så bra så länge. Tusen spänn. Och du verkar deppig. Bråkat lite med klimat bara. Mm. Så jag tänkt lite på det här med Reines dad. Jag vet inte om det är så bra idé. Men varför det? Men du kan knappast få en bättre chans. Jag vet, men det är så mycket man måste kunna. Redovisning och skatter och sånt där. Men du lär det, säger jag ju. Men tänk om man blir skyldig en massa pengar. Och så kommer kronofogden, så är det ju klart sen. Men Pamela, jag lovar, det är inga problem. Du kommer klara det här hur lätt som helst. Ja, hur lätt som helst är det inte. Och kronofogden, han är inte att leka med, det ska jag tala om. Men du kan väl hjälpa henne? Jag kommer ju få fullt upp med allt det här. Dessutom, Werner, så är det ju faktiskt så att det finns ingen som är så duktig på allt ekonomiskt som du. Det vet ju alla. Okej, jag kan väl titta lite på ekonomin då. Om jag hinner. Bra. Då kan du börja med att skriva kontrakt på överlåtandet. Ha? Jag är ledsen att ni har fått vänta. Men om ni följer det gula strecket där så kommer ni till röntgen. Akuten är vid Davidsson. Jaha. Nej, jag har inte begärt någon. Jaha. Okej. Jaha. Ja. Tack då. Vad var det? Personalchefen ringde. Jag blev utflyttad. Vad gör du för någonting? Jag håller på att skriva en ansökan. Om det där jobbet på akutmottagningen. Hur gick det med Victoria? Ja, jag vet inte hur jag ska nå henne. Du får inte släppa taget.
Vi ska på fest till Jackie Koriander. Det är hennes födelsedag. Men Charlie, menar du allvar? Ska vi gå på fest helt plötsligt? När allting är som det är. Vad då är som det är? Men, vad ska folk tro när de ser oss tillsammans? Att vi är två grannar till Jackie, det är väl inget konstigt med det? Nej, jag vet inte. Det känns fel. Men fel och fel. Inget blir ju bättre av att vi låser in oss. Värre än så här kan det ju inte bli, eller hur? Nu går vi dit och så pratar du med Jackie om jobbet samtidigt. Mina vänner! Det här är en stor dag för mig. Jag trodde alltså inte att jag skulle fixa det här först, men med lite tur och med Jojes hjälp här så har allting gått. Jag hoppas att ni ska gilla mitt ställe och handla av mig och göra mig rik. Lite rik i alla fall. Skämt åsido. Härmed förklarar jag Abbis del i öppnat. Joje! Det ser ut som ett riktigt fiken i stan. Det är ett delik. Alltså, Kropotkin, Bakunin, massiv, vilka mackor du har dött. Han här vägrade alltså jobba annars. Förstår du? Det är bara bra att folk får lite politisk bildning medan de äter. Jag trodde de skulle bli mätta. Gud, jag är alldeles avundsjuk. Jag vill också jobba på ert fik. Delik? Det är amerikanskt. Amerikanskt? Nej, säg inte sådär. Jag får utslag av allt som är amerikanskt. Vadå? Bara för att man har principer så blir man tråkad. Jojje, kan inte du skita i dina principer en stund? Och kanske sätta igång och jobba istället? Ja, jag tar det lugnt på oss. Okej, då skulle jag vilja ha en cappuccino, principfri, men med mycket skunk. Var det den beställningen kanske, va? Kan du sätta fart då? Va? Kom igen nu! Vad slavar du bland början? Ja. Bjuder du på en? Mumsig. Hur trivs du här på början egentligen? Bra. Hur så? Du är för bright för att stå och klänga hamburgare. Jaha. Vad tycker jag ska göra istället då? Ja, jag har massvis med olika knäck på gång. Snabba saker. Riskfritt. Bra betalt. Du har lagt av med allt det där. Så du tänker stå här i stekoset resten av livet? Nej, det tänker jag inte. Jag har andra saker på gång. Börsmäklare då, eller? Neurolog, kanske. Men din bakgrund blir säkert ett städjobb. Är det något fel med det? Kom igen nu, Pamela. Du och jag är samma sort. Det här vet jag ingenting om. Ränderna går aldrig ur, Sebran. Visste du? Hej då. Hej då. Hallå? Hej. Så du ser ju bara ensammast ut i hela världen. Ja, som bambi. Jaså? Ja, du skulle behöva lite sällskap. Ja, vad sägs med ut och åka en sväng? Och vem är du? Jag menar, brukar man inte presentera sig först? Ja, jag är världens största älskare. Det är allt du behöver veta. Nu åker vi. Alltså, du är helt osann, vet du det? Jag tänker inte åka någonstans med dig, varken nu eller någon annan gång. Jag tror inte hon uppskattar ditt sällskap. Nej. Är det där din kille eller? Ja, hur så? Alltså, du behöver ju en riktig kille. Jag är inte sån. Jag menar, han ser ut som en mikrofon. Du vill inte ha någon nassa här. Så du kan ju sticka nu, typ. Och Jojje, du behöver inte komma och rädda mig. Jag klarar mig själv. Gud, jag kommer att få syrebrist innan dagen är slut om det ska fortsätta så här.
Ja, jag hade gärna bjudit er allihop på festen ikväll. Men det blir ju lite tomt här utan personal. Varsågoda allihopa. Tack. Fick vi tårta i var? Nej, det är bra, tack. Du ser lite nere ut. Jag har blivit förflyttad. Men det vet du redan. Nej, det visste jag inte. Berätta vad som har hänt. Jag förstår ingenting. Personalchefen ringde och sa att jag ska börja på Uggleby vårdhem. Omedelbar verkan. Det där låter mycket konstigt. Vem kan hitta på det? Fråga inte mig. Jag tar reda på det. Imi. Mm? Tror du att jag kommer klara mig? Kommer jag jämföra mig med värsten? Men självklart inte. Vadå? Är det någon som har sagt det? Ja. Larry. Jaså. Har han varit här och snackat skit igen? Man kanske har rätt. Sådana så jag kanske inte blir någonting annat. Ja, men det var det dummaste jag har hört. Tror du på det där själv? Jag vet inte. Pamela, det är ju bara hans sätt att göra dig osäker. Strunta i honom, han är en idiot. Det tog lite tid, men nu ska allting stämma. Titta! Nu är du bara en namnteckning från att göra något nytt av ditt liv. Är det verkligen rätt det här då? Men du, det här är ju din chans att bevisa både för dig själv och andra att du är smart och har huvudet på skaft. För du tänker väl inte ge Larry rätt? Fast det är en sak som inte stämmer här. Vadå? Det ska heta Pamela Städ AB. Men det går ju inte. Det där hade jag klart för länge sen. Klart, du då. Prova. Okej, har du tiden? Nu ska vi se vad man gör pucko. Okej, 3, 2, 1. Kör. Först in den där så där. Sen den där så där. Sen så. Nej. Fel. Du, det här funkar alltid. Jag har lånat den här dörren av en låssmed. Han vill ha tillbaka den i ett stycke. Fattar du? Han kan få den i huvudet. Jag blir galen! Kan man få lite ro här för en gångs skull? Ja. Och vi försöker lära ut någonting här i livet som man har nytta av. Snälla, Susie, för min skull. Va? Snälla. Mamma söta lilla sockergrodetoppegullunge. Om ni lovar att lämna mig i fred sen. Snyggt! Där ser ni, ja. Lär av er syster, grabbar. Hon har hjärna där ni har potatismos. Nu kör vi igen, Tommy. Som sagt, Eivor Davidsson stannar här på akuten. Och om ni har andra planer på att omplacera min personal så går ni till mig, ingen annan. Jag tar de besluten, inte ni eller någon utifrån. Vem det än är. Jill Henrik så god. Dögod. Det är han som ville att jag skulle följa med honom. Till min brorsa, Clark. Han var på mig också. Så vad är det för fel med honom? Är han rasist eller? Han har inte varit på mig. Varför står det Made in Germany i nacken på honom? Han blev till där. Morsan och farsan var där på semester. Och det är ganska häftigt. Jag tror jag ska fråga min morsa vad jag blev till. Jaha, tänk om du gjorde i Pajala. Tänker du också skriva in det i nacken? Tanja, made in Pajala. Varför inte? Han kallade Joje för mikrofon.
Harry, du låter som honom. Han bara låter käften gå. Hur är det mellan dig och Jojje förresten? Bra, hur så? Han är så anarkistisk hela tiden. Balkongmackor och sånt. Blir du inte trött på det? Nej, vadå? Han har väl sina principer som fler borde ha, tycker jag. Ja, Samuel, han har ju bara en enda princip. Vilken då? Ja, att det inte finns några principer. Han tror ju bara på det oförklarliga. Låter romantiskt, tycker jag. Nu får du spotta ur det vad det är för fel. Jag har varit så trött på sista tiden. Aha. Kan det vara något virus? Jag vet inte. Jag blir anfådd hela tiden. Klimax, han bara tjatar på mig om lägenheten. Hallå där. Nu låter det som det handlar om något helt annat. En fnurra på tråden kanske? Jag tycker så himla mycket om honom. Men på sista tiden har jag mest börjat känna som han är min kompis. Ja, men det där är något som händer i alla förhållanden. Det går över. Jag tror inte det. Varför det? Det låter helt knäppt. Men jag tror inte killar är min grej. Skulle inte killar vara din grej? Det var det dummaste jag har hört. Nej, men karar är det bästa som finns. Lita på mig. Ja, och så har ni bråkat nu och så. Det ordnar sig, Pamela. Jag lovar. Ja då, det kan du skriva att jag har sagt. Visst. Ja, tack ska du ha. Och pressen är alltid välkommen att ringa till mig, det vet du. Ja, vad fint. Tack ska du ha. Hej, hej. Var ska jag ställa maten? Ställ den där. Vad ska jag skriva på fakturan? Jag vill skriva konferens. Okej, okay, jag skriver vad du vill. Bra. Hej då. Nej, jag ser ju inte klok ut i den här. Jag stannar hemma istället. Men fåna dig inte. Du ser strålande ut. Nej, jag vill inte gå. Men vi har ju redan tackat ja. Ja, men du kan väl gå ensam då? Birgitta, sluta nu. Vad är det med dig? Vi måste gå till polisen. Ja, men börja nu inte med det där igen. Ann-Sofie är död och ingen polis kan göra något. Jag orkar inte ha det så här längre. Och du kommer inte att få någon ro förrän du har erkänt. Men du då? Det var ju du som höll i kniven. Men vi är väl båda skyldiga till hennes död. Vad var det där? Birgitta, jag gjorde det för oss. Satsade allt. Jag försummade till och med mina barn för din skull. Ja, jag vet det, Charlie. Vi måste se framåt. En sak i sänder. Allt kommer nog ordna sig, ska du se. Tack för hjälpen till det. Det var ju inget. Men för mig var det. Är du också på väg hem? Ja, men jag går på igen med 9. Mm. Det här är din son, antar jag. Men vad gör du av honom i natt då? Ja, jag lyckas fått en barnvakt som jag inte alls gillar, om jag ska vara ärlig. Du, min dotter Ulrika, hon vill säkert ställa upp någon kväll. Om du vill alltså. Jättesnällt. Hon måste upp mitt lilla busfrä. Det gör hon säkert. Vad heter han? Klas. Nej, precis som min man. Det var ju lustigt. Hej på dig, Klas. Hej, Klas. Larry, inte så hårt. Jag var inte elefant hur det gäller. Nej, nej, förlåt, förlåt. Jag trodde det skulle ner in i porerna, liksom. Aj!
Har du ringt om fotbojan? Ja, jag ska. Sluta tjata. Mm. Här ska du se morsan, vi hittar en affär. Oh, kolla Larry. Oh, vilka fina klänningar. Du kommer bli snygga att spela festen. Mm. Tar ni bort larmen också, är ni söta? Sure. Visst. Klart. Sip, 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 sip. Va? Ja, det. Och här ligger ni och gör det skönt på skattebetalarnas bekostnad. Just det. Det enda jag skulle behöva nu är en bättre solstol. Kan inte du springa och köpa en? Nej, Janne, ta det lugnt. Var det något särskilt eller kom du hit bara för att vara trevlig? Men vi går. Jag tycker att du och din familj ska lämna Pamela i Frelare. Vadå? Vad har jag gjort? Ja, om du tror att du kan tvinga henne att begå brott så har du misstagit dig, gubbe lille. Hon är med mig och henne rör ni inte. Brott? Vem har snackat om brott? Det var ett ärligt förslag till en familjemedlem. Familj? Ni är väl bara ett litet patetiskt gäng småförbrytare. Det bästa vore om ni försvann härifrån. Jaha! Och du ska köra bort oss härifrån, eller? Ja, om det behövs så gör jag det, ja. Oh, vad rädd man blir. Var det Mimmi Mus som fes, eller? Kom, vi strunta i dem. Och i fortsättningen ska ni betala varenda hamburgare. Kom ihåg det. Jag kan betala på en gång. Ta hårdvaluta! Ja, kom ut det bara. Så kan du ju sola dig randig genom gallerfönstret sen. Ha en bra dag. Hej och välkomna. Tack och gratulerar på födelsedagen. Tack så mycket. Hej Birgitta, vad roligt att du kom. Tack, grattis. Tack. Och det här är Ernst Haglund, min pappa. Hej, välkommen. Tack så mycket. En sån vacker klänning. Tack så mycket. Oh, jag visste jag blommorna. Jag höll nästan på att glömma. Varsågod. Oh, vilken underbar vacker bukett. Ursäkta mig. Ja. Jaha, en drink kanske? Ja, tack. Mm. Tack. Vad trevligt. Vi kommer hit. Lite blomma. Mm, varsågod. Hallå? Ja, hej. Jag söker Tage Lindgren. Är han där? Skulle du kunna gå och hämta honom? Ja, men du sa faktiskt att jag skulle försöka ringa lite senare. Vänta, skulle du kunna hälsa honom en sak från Victoria? Hälsa honom att jag saknar honom. Tänk vad stor hon har blivit. Mm. Ja, vad lik dig och det? Jaså, men det var knappast en komplimang, va? Ja, tycker jag nog. Du, var är Samuel någonstans? Han är på Tiklonor och hämtar mer is. Ja, vad bra. Mm. Tack ska du ha. Tack. Jo, Claes, partiet tycker att det här med ditt engagemang för den här värstingfamiljen är något alldeles extra. Alltså. Nej, men du har verkligen en sann känsla för de svaga i samhället. Ingenting att tala om, det är vanlig medmänsklighet bara. Kommer dina skyddslingar hit ikväll? Nej, de kunde tyvärr inte komma, förstår du. Hallå, grabbar! Hallå, hej! Oh, where's the party? Hej, hej! Hallå! Oh, den här! Skitschysst kamera, out of focus, inbyggd blixt, hela apparat. Sen är japansk. Och behöver du extra delar så bara sätt till. Mm. Typ gluggar och sånt där. Åh, oh, kotten! Yeah, vad kul det ska bli med fest. Ja, visst, det kunde komma i alla fall. Ja, ja, hejsan, hej. Karin Persson heter jag. Jag är alltså partikamrat med Claes här. Det är väl Larry, förstår jag? Ja, ah, just det. The one and only. Larry the king. Trevligt att träffas. Det är samma. Du sa att de inte kunde komma ikväll. Nej, jag hade fått för mig det. Jag vet inte vad som hade. Hur går det för dig och din familj i Mälarviken? Bra, hoppas jag.
Alldeles perfekt, tack. Det känns som att vi har fått en andra chans, tack vare kotten här. Ingenting att tala om inte. Mm. Ja, nej, men vi ses väl säkert mer under kvällen. Trevlig kar. Jo då. Hur är det, gammal? Du stinker ju parfym här inne. Kvinnlig läkare då? Många manliga läkare som inte fixar det, eller hur? Jo, det kanske man kan säga. Ibland så måste man väl kanske vara dubbelt så duktig som männen om de ska lyssna på en. Jaha, ja, det är för jävligt. Ja. Men å andra sidan bör ju inte det vara så svårt. Karin är lite tröga. Tänker jämt med fel kroppsdel. Ja, just. Kära vänner, partikamrater. Ja, vi har ju samlats här idag för att fira allas vår Jackis födelsedag. Jag vet ju att vi alla uppskattar Jackie. Ni som hennes vänner, jag som hennes far. Jag kunde inte ha fått en bättre dotter. Claes kunde inte ha fått en bättre hustru. Och barnen inte en bättre mor. Ja, nu ska inte jag bli långrandig. Jag vill bara säga, Jackie, att du är mitt allt. Och du kommer alltid att vara det. Om din kära mamma hade varit här nu så vet jag att hon skulle ha sjungit "Oj, må du länge, länge leva, må!" Men eftersom min sångröst och min norska inte riktigt är vad det borde vara så ska jag nöja mig med att utbringa en skål och ett fyrfaldigt leve för Jackie, min dotter. Hon leve! Hipp, hipp! Hurra! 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 Här är mina grabbar. Ja. Gillar att göra saker ordentligt. Ja, jag hör det. Ja. Skål, Jackie. Och må lyckan alltid vara med dig. Skål. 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 Ja. Tack, pappa. Ja, som vanligt så pratar du väl alldeles för mycket. Men det är väl det pappor ska göra. Ja. Ja, nej, nu tänkte jag... Jag är hungrig. Ja. Finns det någon käk? Precis. Jag tänkte säga varsågoda, buffén är serverat. Ja, först. Oops. Abby. Ja? Kan du göra mig en tjänst? Mamma har slut på is i drinkarna och kan du få lite av det? Visst, självklart. Vänta lite bara. Tack. Edith Södergran. Hon är bra. Tycker du? Visst. Jag försöker inte läsa så mycket. Hon lär om landet så mycket. Den är bra. Den är min favorit. Hennes sätt att beskriva saker och ting. Det är så litterärt och det är verkligen... Tja. Hej. Fint fik ni har. Det är deli. Hur går det med din UFO-spaning? Har du sett några på sistone? De kanske har landat i trädgården. George, var inte sådär. Vadå sådär? Ja, du behöver väl inte vara taskig? Det är lugnt. Jag är van vid trångsynta människor. Vadå trångsynta? Jag är inte trångsynt. Vad snackar om? Folk som du. Som inte öppnar för annat än de själva anser alltså var sant. Du skulle inte ens erkänna andra livsformer än som att landa i huvudet på. Och det var Elvis som körde, eller? En hink, räcker det? Jag är mer än vän. Tack. Vi ses. Om du inte får ett UFO i huvudet. Oje. Oje. Telefon. Vi tar det sen. Vi kör.
Lystring, lystring. Härmed börjar dansen och som hyllningsföremålets make så tar jag mig friheten att börja. Men gästerna uppmanas att följa värdfolkets exempel. Får jag lov, min sköna dam? Tack. Ett ögonblick. Får jag lov? Ja, varför inte? Jaha, och var har du din kavaljer då? Charlie heter han, va? Ja, han är där borta. Oj då, hoppsan, hoppsan. Här kommer jag och kidnappar dig från honom. Nej då, vi är bara grannar. Ja. Och din man då, var är han? Ja, förlåt mig, du behöver inte svara. Jag är alldeles för frågvis. Ursäkta, men jag kom faktiskt med Birgitta. Charlie, vi dansar. Jag förstår, jag ber om ursäkt. Birgitta, en annan gång. Det där var väl oförskämt gjort. Men varför det? Jag vill ju dansa med dig. Pappa, pappa, det är Victoria. Du måste komma. Var är min dotter? Var är hon? Var är hon? Eivor, Victoria Bernsten. Hon måste ha kommit in precis. Hon är förtopp person. Jag måste få träffa henne. Charlie, jag ska ta reda på vad som har hänt. Följ med mig. Jo, förvandlar, men vi är gamla polare. Ja, vi har känt varandra sedan vi var små. Mm. Det var jag som gav kotten hans namn. Mm. Vet du varför? Nej. Jo, den såg ut som en sån. Ja. Och då snackar jag inte gran. Är du allergisk? Ja, någon har tydligen badat i parfym. Jag vill göra något då. Det där jag dör. Alltså, du skulle inte kunna ta och tvätta av den där parfymen. Förlåt. Jag förstår inte. Larry, sluta snacka så mycket skit. Se till att kärringen tvättar sig. Mm. Men jag förstår inte vad du menar. Jaså? Men då får jag väl hjälpa dig. Små! Men vad i helvete håller ni på med? Va? Ja. Jojje. Vill du berätta en gång till? Polisen ringde och sa att hon har råkat ut för en olycka och först till sjukhus. En olycka, sa de det? Ja. De sa inte hur det gick till då? Men de vet inte riktigt. Men någon måste ju ha sett någonting. Ett vittne. Nej. Hur kan hon ha hamnat där? Polisen måste ju veta någonting, Jojje. Jag vet inte. Jojje, vad sa polisen? De tror att hon hoppade. Åh, tack. Mm. Akta så du inte åker på en däng till. Janen, vi går hem. Ja. Ska jag hämta polis? Nej, det behövs inte. Det går. Larry, varför blev det så här nu? Hade ni planerat att ni skulle förstöra Jackis fest? Vadå planera? Vi kom ju hit för att uppvakta henne. En uppvaktning sen då? Ja, det var faktiskt inte jag som började. Snälla Larry, hjälp mig att ordna upp det här nu. Kotten, jag är ledsen. Bra, för då kan du och Janet börja med att be Karin här om ursäkt. Jag tänker inte be om ursäkt. Alltså, jag tänker anmäla det här, var så säker på det. Snälla Karin, ta det lugnt nu. Tänk på partiet. Det skulle inte se bra ut. Strunta var jag i, herregud, hon är ett monster! Och det inte får gå lös! Pappa. Vi har besök. Ursäkta att det tränger sig på, men
Det gäller en hämtning. En hämtning? Av vem då? Janet Karlsson Persson. Ja, det är jag. Vadå? Du har lämnat huset med fotbojan. Ja. Vi måste ta med stationen. Helvete heller! Jag ringde och berättade vad jag skulle göra. Kling och knär. Ja, nästa. Vi drar. Polisen vet inte säkert. De kan ha ramlat eller blivit knuffade. Hörde det med henne? Är hon? Ja, jag är ledsen. Nej. Charlie. Ja, det är mitt fel. Det är jag som dödade. Victoria. Så. Snyggt. Mm. Den här järnkepsen klär det verkligen. Ja, kul. Jack, är det okej om vi slutar att fylla år nu? Jag börjar bli för gammal för sånt här. Ja, visst. Det är helt okej. Älskling, jag fick aldrig riktigt till för att tacka dig för allt. Du hade ordnat en jättetrevlig fest, trots allt. Tack ska du ha. Ja, jag hade kanske bjudit in lite för många tråkiga partikollegor. Men å tredje sidan så stod ju våra vänner lokalbefolkningen för all den dramatik man kan begära. Ja, jag tänkte mer på Bernstens dotter, Victoria. Ja, just herregud, ja. Förlåt. Verkligen hemskt det där. Det är så overkligt. Ja, stackars Jojo och hans pappa. Finns det något vi kan göra för att hjälpa dem? Det enda vi kan göra är väl att stötta. Finnas till hands om det behövs. Ja. Nu sover han äntligen. Hur är det med dig? Det är inte så bra. Jag bara tänker på honom hela tiden. Det känns helt overkligt. Ja, det är fruktansvärt. Hur är det med dig då? Har du fått någon sömn? Nej, inte mycket inte. Charlie har ju vaknat hela tiden. Har du suttit med honom hela natten? Ja, jag är fullkomligt slut.
Nej, jag tror inte jag går på den där intervjun. Jag orkar inte. Var den idag? Ja. Förresten så har jag inte så mycket att komma med. Det är nog väldigt många som söker. Ja, det är väl upp till dem att avgöra. Klart ska gå. Tycker du? Ja, visst. Du vill ju ha jobbet. Men det verkar så fel med tanke på allt som har hänt. Ja, men ingenting blir bättre av att stanna kvar på ditt gamla jobb och vantrivs. Nej, det är ingen som vet. Nej, det är ingen som vet om det var en olycka eller om hon gjorde det själv. Men pappa, du måste komma hem. Så fort som möjligt. Ja, visst, jag ska försöka. Visst, bra. Hej. Hej. Pappa, kom hem. Pilla också. Jag ska försöka ordna en biljett redan idag. Bra. Det kanske är dags att börja tänka på vilka som ska bjudas till begravningen. Eller ska man ha inbjudan på dödsannonsen? Jo. Så kan vi skriva att de ska ha ljusa kläder. För det är väl det man har när det är... när det är unga som dör. Jag vet inte. Med krans och kista och sånt. Kan inte begravningsbyrån ordna det eller måste jag fixa allt själv? Joje. Jag fattar inte. Är inte du ledsen? Varför måste hon dö? Jag fattar inte hur ni kan vara så pinsamma. Börja slåss hos grannarna. Morsan var ju iskall, Joma. Älskling, hur mår du? Har du inte sovit en blund i natt? Hans snute kan ju inte hålla koll på någonting. Ja, Janet hade rätt. Hon hade ringt, men operatören hade glömt att anteckna. Nej, men det är ju för jävligt. Vad gör polisen egentligen? Kom, mina små skitungar. Ge mig en kram. Du måste duscha. Ja. Jag har inte sovit på Grand Hotel precis. Jag ska vara glad att polisen kom i alla fall. Annars hade du väl slagit ihjäl den där människan. App. Det var hon som försökte ha ihjäl mig med sin parfymstank. Det är ju snällt och vänligt ber henne att ta bort det. Va? Ger hon sig på mig? Ja, det var väl inte riktigt så hon beskrev det. Ja, det är klart. Det här gick väl lite överstyr, va? Men alla var ju packade. Mm. Visst, alla. Visst. Klart du tror mer på en politiker. Men jag ska stämma både henne och hela poliskåren för den delen. Du ska inte stämma någon. Var istället glad att den här politiken inte anmälde dig. Var du i alla fall fri? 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 Med den här skiten kring foten? Ja, men du slipper åtminstone fängelse. Hej. Kom, ska jag hjälpa dig? Ja, bra. Älskling, minns du att vi har kommit överens om en sak? Jaha, vadå? Att vi inte ska lägga oss i varandras arbeten. Nej, självklart. Det är ju en förutsättning för... Bra. Men varför försökte du då få Eivor Davidsson förflyttad? Alltså det? Jaha, nej men det hade jag helt glömt bort. Nej men älskling, jag vill ju bara göra dig en tjänst. En tjänst? Ja. Du sa ju att du var trött på outbildad personal. Ja, men jag bad inte dig om hjälp, eller hur? Nej. Jag såg ju hur trött och stressad du var. Det hör inte till saken. Du vet att jag inte tycker om när du klampar in på mina domäner. Nej, okej, förlåt. Det var dumt av mig, jag tänkte mig inte för. Har hon sagt något? Eivor? Ja. Vad skulle hon säga? Ja, hon har pratat med mig förstås, men... Ja, hon vet ju ingenting om att det är du som ligger bakom. Hur så? Nej, nej. Ingenting. Du, Claes? Ja. Oroa dig inte. Hon kommer nog att rösta på dig nästa val också. Nej, men Mimmi. Börjar du redan längta hem? Nej, du...
Jag är färdig med Mälarviken. Imorgon är det jag som ligger på playan och bygger sandslott med tårna. Oj då, det tror du. Nej, det är det ju. Om jag känner dig rätt så kommer de snart att ha ett mimibörjeri i Marbella. Ja, börjeri alla mimmi i så fall. Vi får väl se. Uff, vad jag kommer att sakna dig. Oh, men du har ju Werner. Ha? Ja. Det blir man inte av med i första taget. Ja, så har ni en hel burgare att sköta. Men ni kommer inte ens hinna märka att jag har åkt. Nej, jag begriper inte hur vi ska klara det här. Just nu så ser det ju inte ut att slita el där precis. Herregud, man har väl rätt att vila sig lite. Ja, det tycker jag absolut. Men hörni, vad säger ni om att komma ner till Marbella och fira jul? Nej, men vad? Va? Va? Det vore väl något? Åh! Hur är det med dig? Jag är slut. Jag orkar inte mer. Du måste det. Jojje behöver dig. Var är han? Ja, han är hos Alva. Han kanske kan bo där ett tag. Det vore bäst för honom. Nej, jag tycker att det bästa vore om både du och Jojje bodde här. Jag trodde inte att du ville det. Polisen kan ju misstänka något. Men jag vill inte att ni ska vara ensamma. Dessutom så måste ju sanningen fram någon gång. Hur kan du säga så? Just nu? Jag tror att du skulle må mycket bättre. Men hur då? Min dotter är död och det är mitt fel. Vart går du? Jag ska ju till den där intervjun på sjukhuset. Men om du vill så ringer jag och ställer in. Nej, nej. Gå du. Charlie, det som hände med Victoria, det var inte ditt fel. Jag orkar inte prata om det. Jag borde fatta att hon tänkte göra det. Jag tror att hon tog livet av sig. Det är klart. Men det vet vi ju inte, va? Hon kan ha ramlat. Ja. Kanske har du tagit något? Nej, hon visste vad hon gjorde. Hon var helt förstörd ända sedan hennes mamma försvann. Ja, hon var ju deppig. Hon tar livet av sig. Kan det inte ha varit någon som ville åt henne? Hon hade ju en massa konstiga kontakter med knarkdealer och så. Så du menar att någon hade knuffat henne? Ja, någon som ville hämnas. Jag vet att hon hoppade. Jag försökte prata med henne, men hon var helt borta. Hon har ju gått på droger. Man kan faktiskt bli galen av sånt. Hon borde i alla fall ha gjort något. Hon var min bästa kompis. Jag såg inte vad som höll på att hända. Det är inte ditt fel. Okej, vi ses ikväll då. Hej då, älskling. Hur kunde du, Claes? Vadå? Vad menar du? Men tror inte att jag vet vad du som försökte få mig förflyttad. Jag är verkligen besviken på dig. Men jag förlåter dig för den här gången. Vi behöver prata, du och jag. Ja visst, självklart. Kan vi inte äta lunch då? Nej, idag går tyvärr inte. Jag har ett viktigt möte. Så jag... Då tycker jag ställer in det mötet och så bestämmer vi till kronor klockan 12. Du, jag snackar med världen idag. Vi kunde komma dit i eftermiddag och kolla på tapeter. Jag vet inte om jag hinner. Okej, okay, väljer jag själv. Gör det. Ja. Så jag får välja vad jag vill. Jag ska ha bilar på vägen. Eller nakna brudar vore snyggt. Skitkul. Vad tråkig du är. För att jag inte vill ha nakna tjejer på tapeten, eller? Nej, för att du inte vill att vi ska flytta ihop. Det vill jag visst. Vilken entusiasm. Jag blir alldeles tårögd. Du, är du sur för det jag sa med städfirma? Alltså, jag menar inte. Det kommer gå jättebra.
Men du får inte vara sur. Ja. Du är den sexigaste skurgumma. Pamela, kom. Kom. Jag måste gå nu. Jag bara skojar om det där med skurgumma. Så där, ja. Varsågod. Jag blir inte borta länge. Och Werner, bränn inte vid någonting nu. Det skrämmer väl kunderna, vet du. Snart tillbaka. Mm. Hej då. Hej då. Känns det inte sorgligt? Vadå? Alla lämnar oss. Kent i Australien och Reine i Ryssland och nu Mimmi i Spanien. Herregud, så har det ju alltid varit. Ungdomarna reser ut i världen och vi gamlingar blir kvar. Det är väl ingenting att sörja över. Menar du att du inte kommer att sakna Mimmi? Jo, väldigt mycket. Borde vi inte göra något för henne innan hon åker? Vadå? Ja, du får väl anstränga dig lite. Sätt lite rotation på de grå. Ja, så grå är de inte. Ja, och så har jag ju då en sjuksköterskeutbildning i botten. Men jag har ju inte jobbat på 25 år. Så att... Har du inte jobbat på 25 år? Nej. Jo, jobb på posten, men inte som sjuksköterska. Nej, det här var säkert en väldigt, väldigt dum idé. Jag vet ju att jag är på tok för gammal för att söka ett nytt jobb. Men jag tänkte att... Jag vet inte vad jag tänkte egentligen. Din ålder är absolut inte till någon nackdel. Snarare tvärtom. Jaså? Jaha. Jag trodde att man måste vara 25 år och se ut som en programledare på tv för att överhuvudtaget få jobb idag. Inte så länge jag har något att säga till om. Jag tycker det var väldigt fint skrivet det här om din familj. Ja, du måste ju vara otroligt stark som har tagit dig igenom kriser, förluster. Men samtidigt så är det ju det som ger livserfarenhet. Och det är ju det som är väldigt viktigt i det här yrket. Jaha. Ja, jag har ju aldrig sett det som jag har gått igenom som någon tillgång, precis. Nej, men det kan bli det från och med nu. Nej, jag vet inte om jag klarar av det. Det där har du redan försökt. Vilket betyder att du inte har några nya argument för varför du inte skulle börja här. Tydligen inte. Mimimus! Hör att mälarboken har lämnat dig. Bär av till Disneyland efter nya vänner nu. Vem vet? Jag har ju fått loss en del kapital. Hade du varit lite trevligare kanske du hade fått följa med. Med dig? Hoppsan, du har ju den där saken runt benet. Tänkte inte på det, vad synd har du? Hellre det än det där skatbot du har på huvudet. Har du tur så kanske du också får ett huvud så småningom. Du, hur känns det så ut som julpynt? Och springa runt och leta efter en gran att hänga sig i. Antar att det känns bättre än att inte kunna springa omkring alls. Hörru du, nu har inte jag tid med dig längre. Ciao, ciao. Hej. Hej. Ska du beställa någonting? Nej tack. Bra. Hej. Du, den där omplaceringen, den gick faktiskt inte till riktigt som du tror, utan det var en... Jag drar ju streck över det här. Det behöver inte förklara. Nej. Oh, det var skönt då. Vad bra. Då kanske jag kan kila, för jag har ju lite... Jag tänkte att du och jag kunde prata lite. Okej. Alltså, vad är det som du vill egentligen? Nu tar han biten min smörgås. Nej, tack. Jag tar med mig lirklar så du kunde få träffa honom. Vill du att jag uppfattar det som någon form av utpressning? Nej, nu har vi men, tänker du berätta det här för min fru? Men var inte så där. Varför kan du inte lita på mig? Nej, visst. Förlåt. Jag har aldrig gjort det illa. Jag har alltid beundrat dig väldigt mycket. Det har betytt jättemycket för mig. Kommer du ihåg det där föredraget som du höll på ungdomskongressen? Nej, tyvärr inte. Jag håller ju föredrag några gånger per år, så att jag... Det var partipolitiker som förebild. Alltså, verkligen? Ja, jag tycker du sa så många fina tänkvärda saker. Som att vi politiker
har ett speciellt ansvar inför kommande generationer. Jag hörde när ni pratade om vad ni har gjort med henne. Ni har mördat mamma. Hur kunde du? Jag hatar dig. Jag vill aldrig, aldrig mer se dig. Har det hänt något? Det blir inte bättre. Vadå? Det här med klimax. Det måste vara något fel på mig. Han är ju världens sötaste och snällaste. Men jag klarar inte av att han tar i mig. Har du alltid känt som honom? Jag har alltid drömt om att träffa en kille. Och att det skulle fungera. Det blir bara fel. Så... du tror att du är... Ja. Oj. Ja, ja. Det är ju inget fel, men... du måste ju tala om det för klimax. Jag tror inte han kommer förstå. Jo, det är klart han kommer förstå. Han är en klok person. Ja. Okej. Okay. Det är ett meddelande till Reines städ. Pamelas städ, naturligtvis. Det är från sjukhuset. De har klagomål på städningen. Vi kanske kan hämta lite mjölk. Det är bra mot chokladflöte. Nej tack, det behövs inte. Sätt dig ner, är du snäll. Varför är du så misstänksam mot mig? Jag har aldrig ställt till någon besvär för dig. Jag har inte avslöjat vår kärleksstör för någon. Nej, och det är jag väldigt tacksam för. Men jag begär inte att du ska lämna din fru. Jag tycker faktiskt mycket om henne. Det gör jag också. Du. Ja, men jag tycker att vår son har rätt att träffa sin pappa. Ja, men är du verkligen säker på att han är min? Ja. Lill-Klas är Guds gåva till oss. Sånt vet man. Ja, vi kan väl lämna Gud utanför det här. Vad har jag för garantier för att du talar sanning? Om du tvilar på mig så får du väl gå och göra faderskapstest. Avdelning 5. Mamma! Ett stick i fingret så allt över. Du är inte klok. Folk kan ju känna igen mig. Du behöver inte vara orolig. Jag tystnar spitt inom vården. Hur gick det? Jo, bra. Tror jag. Jackie Koriander är en mycket förstående människa. Ja, men det vore väl spännande med ett nytt jobb, va? Grattis, Birgitta. Men jag har ju inte fått det ännu. Här. Tack. När åker du? Ikväll. Planet går 9:00. Så snart. Jag kommer att sakna dig. Ja, dig. Hur känns det då? Att lämna allting? Ja, jätteskönt. Ja, lite nervöst också. Mm. Jag har knappt hunnit fatta det. Det har gått så fort allting. Lite konstigt. Ja, jag förstår det. Mellaviken kommer inte att bli så likt utan dig. Mellaviken har inte varit så likt på länge. Nej. Hur är det med Charlie? Fruktansvärt. Och jag vet inte hur jag ska kunna hjälpa honom. Man kan väl inte göra så mycket mer än att bara finnas i närheten. Birgitta Westberg. Jag ska behöva prata med dig lite. Går det bra? Helst inte. Jag är hemskt trött. Det tar inte lång tid. Jag skulle bara behöva fråga ett par saker. Ja, men kan inte du lämna henne i fred? Nej, men det är okej, Minnie. Ja, en liten stund bara då. Om det är alldeles nödvändigt. Vet du var Sörli är någonstans?
Ja. Och det vet ju du också. Han har flyttat hem till mig. Han bör inte vara ensam just nu. Vilken tur han har, Sarli. Det är inte alla som har en så förstående och omtänksam granne som han. Jag förstår inte. Det höll ju på att ordna upp sig. När jag pratade med Victoria igår så ville hon ta tag i allt igen. Hon ville be pappa om förlåtelse. Hon skulle leta upp honom och prata med honom. Vad sa hon då? Jag vet inte. Det känns så konstigt. Varje gång man läser om någon som dött eller ser det på tv så man glömt det till nästa dag. Det blir man så knappt. Hur verkade Ann-Sofie den sista tiden? Jag berättade hon något speciellt för dig om hon hade äktenskapliga problem? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Vi umgicks inte så ofta. Jag trodde ni var bästa vänner. Jag tycker att det här är fruktansvärt påfrestande. Det är hemskt jobbigt nu. Både för Charlie och för mig. Birgitta, försök. Tänk på att det handlar om en försvunnen människa. Kanske till och med rör sig om mord. Snälla du, jag orkar inte mer. Jag måste gå. Kan inte du visa lite respekt? Måste du gå fram som en blodhund och stressa upp människor i onödan? Tycker inte du att det är märkligt att Sarli plötsligt bor hos Birgitta? Nej, det tycker jag verkligen inte. Vänner brukar faktiskt hjälpa varandra. Vänner? Ja, vad menar du egentligen? Du kanske tycker att jag är osympatisk, Mimmi. Men du ska veta också att det här jobbet är väldigt osympatiskt. Ja, men det ger inte dig rätt att dikta upp historier om folk. Det hemska är, Mimmi, att verkligheten oftast överträffar dikter. Men tänk att det finns så många rädda människor. Ja, det är väl vår uppgift att ta hand om dem, antar jag. Men varför är du så rädda för sanningen? Ja, det kan ju vara väldigt smärtsamt att ta emot en dålig diagnos. Ja, det tar tid innan det sjunker in. Ja, men jag menar de som är friska som ändå inte kan glädjas över det som är positivt. Ja, nu hänger jag inte riktigt med. Ja, till exempel föräldrar som inte uppskattar eller förstår sina barn. Ja. Jag är i alla fall så glad att jag träffat en man som verkligen visar mig att livet är en gåva som man måste väl ta vara på. Vad roligt. Har ni umgåtts länge? Ja, men inte på det sättet. Mm. Han är pastor och jag träffade honom när jag sjöng med i kören på fängelsen. Mm. Han höll tal där och ja, vi är till och samma kyrka. Och det är? Framgångskyrkan. Framgångskyrkan? Ja, det låter modernt. Men det är inte fantastiskt. Han har lyckats frästa alla sina medfångar. Så han sitter också i fängelse? Ja, men det är till hans gamla liv. Han tror inte längre på synd utan på den läkande kraften. Eivor, det är jätteroligt att du har hittat någonting som berikar ditt liv. Men här på akuten är det bara arbete, det förstår du va? Självklart. Men kan du tänka ett helt fängelse med frästa fångar? Er blir man tydligen inte av med så lätt. Inte när du gör så fantastiska burgare. Vad ska ni ha, grabbar? En cola och en nosburgare. Mm-hmm. Ja, samma till mig. Mm, jag tror att jag tar en Mimmis special. Det där som bara du kan göra. Visst. Morsan då? Har du glömt henne? Mm, ja. Ska vi ta en Mimmis special till henne också? Men. Jo, men det blir bra. Ja, nu kommer det att dröja några minuter så att ni kanske kan vänta så länge. Du, jag tänkte på en sak. Ja. Du ser ju rätt så stark ut. Jo vars, här döljer sig både det ena och det andra. Man skulle inte kunna få känna lite. Oh! Wow! Skulle jag kunna be dig om en tjänst?
Ja, och så bjuder jag på maten då förstås. I'll do anything for you, darling. Du förstår, jag har en massa bråte i mitt garage. Mm. Och så behöver jag komma åt en koffert längst in. Ja, du vet hur man alltid tränger in saker längst in. Ja, du har plats för stora grejer. Mm. Gunvor, kan vi gå med en gång? Ja, ungarna kan ju vänta på maten. Kan inte du ta över här lite? Jo, visst, men... Kila ner hem till mamma när maten är klar, så jag bara hjälper tant Mimmi med en sak. Hälsa mamma. Men vad är det frågan om? Här vankas det skumpa. Det börjar strax. Vadå? Ja, du kom ju aldrig på mötet. Jag försökte nå dig på mobilen, men du svarade ju inte. Men snälla, vad är det som har hänt? Jag har en presskonferens idag. Lyssna nu. Demokraternas partiledare Veronica Adamsson att hon avgår. De senaste SIFO-mätningarna visar att partiet nu är nere under 4%-spärren. Och kritiken inom partiet har varit stor mot hennes sätt att sköta de politiska frågorna. Parallellerna med liberalerna Sofia Lessner är påtagliga. Är det så att kvinnor klarar politikerrollen sämre? Den frågan ska vi... Det här är precis vad vi har väntat på. Varför stack du bara iväg så där i morse? Jag var tvungen. Det känns som att du inte bryr dig. Det gör jag mer än du tror. Bra. Är du söt du? Tack. Jag älskar dig. Det ska bli så skönt när vi bor ihop. Vad är det för fel? Du undviker mig hela tiden som jag äcklar dig någonting. Det är inte som du tror, Klimax. Men vad är det då? Va? Har du träffat någon ny? Säg, är det så? Är han bra? Sluta! Hur fan kan du gå bakom ryggen på mig sådär? Är det någon jag känner? Men det är ingen kille, jag tänder inte på killar! Vad sa du? Jag tänder inte på killar, sa jag. Vadå, är du... Ja, jag tror att jag är lesbisk. Jag käkade dig. Var är pappa? Han gick hem med den där Mimmi. Ha, ät fort, det får inte bli kallt. Vad sa du? Han skulle hjälpa henne med något i garaget. I garaget? Alltså, farsan visar musklerna för henne. Vad är det ni säger? Fast han har ju knappt några. Hon hälsar till dig. Nej, nu jävlar. Jag tar en spårfritt. Men hej. Men hej, kom och sätt dig. Hej älskling, du anar inte vad som har hänt. Tack. Berätta, vad är det som har hänt? Veronica Adamsson ska avgå. Alltså varför då? Ja, allmän opinionen, hon har ju aldrig varit särskilt populär. Nej, men det är väl inget fel på henne. Fel och fel, herregud, människan är ju ingen politiker. Ha, så här sitter ni och skålar över att ert parti befinner sig i kris. Kris? Vad då för kris? Det här är ju början på vägen ur krisen. Nytt, fräscht blod. Eller hur, Claes? Ja, alltså, Ernst tycker att jag borde träda fram lite mer. Ja, var inte så blygsam. Alltså, det finns ju faktiskt fler som är betydligt mer kompetenta än vad jag är. Svante Persson till exempel. Svante Persson? Mm? Du måste skämta. Lyssna nu på mig. Det är jag som har byggt det här partiet. Jag vet att du är rätt person. Och vad sa de på nyheterna då? De nämnde Claes som en möjlig efterträdare. Inga andra? Jo, alltså Svante Persson då. Och så Anna Bresching, för detta handelsministern, du vet. Mm. Och så Morgan Brantevik. Men det är du som är mest lämpad. Det är din tur nu, Claes. Skål. Skål. Där är kofferten. Mm. Mm. Om du tar fram den så går jag och hämtar lite förfriskningar så länge för du dricker väl.
Så har vi Dolly Parton på dig. Stanna här, jag kommer strax. Alltså, vad är du, din jävel? Så fort man vänder ryggen till så du då rastar hasselsnoken. Vad menar du? Vad jag menar? Jo, jag menar det. Om du är så het på den där burgerbruden så kommer jag nacka här nästa gång. Jag skulle ju bara hjälpa henne med en låda, vad fan. Kolla vad grejer det finns alltså. Nu tittar jag. Ser du, titta här. Cykeln, motorcykeln där, kolla dem där. Och tung. Jag bara, lägg vad fan, man klart man ställer upp. Gärna om man behöver hjälp. Polisen, tack. Jag måste få tala med Sari. Nu får du väl vara nog. Kan du inte lämna oss i fred? Ja, men det fanns egen skuld. Men det får inte bli långvarigt bara. Han måste få vila. Charlie. Bengt Kassler är här och vill prata lite med dig. Ja, i en rum. Om det går bra för dig. Jag får beklaga sorg. Jag vet inte om det är riktigt passande, men... Lämnade Victoria någon meddelande efter sig? Någon brev eller... Ingenting. Konstigt. Och folk som begår självmord... brukar lämna någon form av meddelande efter sig. Lämna mig i fred. Ja, jag ska gå. Bara en sak. Du var på fest igår. Ja. Med Birgitta. Ja, vad är det för konstigt med det? Birgitta är en vän till familjen. Mycket nära vän. Ja, med tanke på att du bor här. Nu får du ge dig. Vän av ordning undrar bara om det är riktigt klädsamt när ens hustru försvunnit. Jag kanske tagit livet av sig. Och vad gör du åt det? Mer än trakassera mig? Ja, lite märkligt bara att både er hustru och er dotter kanske tagit livet av sig. Och båda var missbrukare. Anklagar du mig för mord? Jag kan förstå att du är upprörd och du ska veta, Sally, att jag är sannoliken inte glad för det här uppdraget. Men vi har vänt upp och ner på hela Mälarviken. Och vi har inte funnit ett enda spår av Ann-Sofie Bernsten. Försvinn! För de där kläderna vid sjön, Sally. Det var nog inget annat än ett villospår. Vi ses snart igen. De är här inne. Har jag låst in dem? Man vet ju aldrig om sådana inbrottstjuvar kan bli våldsamma. Du gjorde helt rätt. Är polisen? Ja, öppna då. Vi kommer in. Jag skulle ju bara hit. Ja, men släpp mig, ditt svin. Och du, ditt as. Vad har du på benet? Det är en fotboja. Jaha, har du avviker hemifrån? Du, det här är en fälla. Det är den där apan som har försökt sätta dit oss. Så håll dig borta från min tomt i fortsättningen. Akta dig. Det här ska du få på fanden. Försök bara. När ni kommer ut så ligger jag på spanska playan med en paraplydrink. Adios amigos. Tack. Så. Hur känns det? Ja, lite nervöst är det ju allt. Ja, men en sån här chans får man nog bara en gång i livet. Ta inte ut något i förskott bara. Du har ju faktiskt inte blivit tillfrågad än. Nej, det är förvisso sant. Men en viss beredskap måste man ju ändå ha. Jag menar, tänk på vad det skulle innebära om jag blev partiledare. Ja, det är det jag gör. Ja, men snälla du. Svante Persson ligger jättebra till. Även om Ernst inte tror det. Pappa har ju inte rätt i allt. Nej, det är sant. Men han vet ju hur turerna går. Jag är väl lite svartsjuk bara. Ska du inte vara? Du är ju min Klas Erik Koriander. Och i så fall så får jag ju dela dig med hela Sverige. Nej då. Jag kommer alltid vara främst din. Din och barnens förstås. Du kommer att behöva mig så som du sölar. Mm. Va? Vad åt du till lunch egentligen? Ser ut som chokladglass. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Ja,
hur som helst så är det här typiskt en sån sak som jag måste ta i beaktande. Om jag nu tackar ja. Jag menar, ifall jag skulle bli tillfrågad, det vet jag inte. Men en partiledare kan inte slafsa omkring med maten på det här sättet. Hans-Håke? Jojje kommer hit ikväll. Han ska sova i vardagsrummet. Tar du hand om honom lite? Jag kan försöka. Var är Pamela? Jag vet inte. Har ni bråkat? Du. Hon kommer tillbaka. Hon älskar ju dig. Det syns på henne. Mm. Jag går och lägger mig nu. Det har varit en jobbig dag. Godnatt. Godnatt. Nej! Den kommer snart. Ja, annars får du ringa en gång till. Den kommer. Ja, annars så stannar jag helt enkelt. Då är det inte meningen att jag ska åka. Sluta nu, Mimmi. Men vad är det här? Vi tänkte att du skulle få en värdig sorti. Mälardrottningen kan inte åka en vanlig taxi. Och förresten så tog jag det på representationskontot. Efter att ha kollat med mig. Nej, men ni är väl tokiga. Tack, min lilla entreprenör. Jag berättade. Gjorde du? Hur tog han det? Inte så bra. Aj då. Men du, om du skulle komma fram till att det är en kille du vill ha i alla fall, så tror jag klimax är den bästa. Jag vet. Var rädd om dig nu. Allting ordnar sig. Mm. Och lova att du kommer att hälsa på. Då kanske hon har två pensionärer i bagaget. Ja, två restaurangägare menar du väl. Men ni kommer behöva all semester ni kan få. Så. Då så. Oj. Jo. Där har du ju tv också. Werner. Äsch. Ta hand om flickorna nu. Jag ska göra mitt bästa. Mm. Och du, Mimmi, kom ihåg. Flyg försiktigt nu. Inte för högt och inte för lågt. Skulle Reina höra av sig, så vet vi var du finns. Skynda dig nu, Mimmi. Planet väntar inte. Ja. Hej då. Hej då. Med pappa. Vad är där inne? Hjälp mitt rum om du vill något. Pappa. Hej, Joje. Hur mår du? Jag orkar inte känna efter. Och du? Jag vill ju bara att hon ska komma hem nu. Kan inte det här bara vara en hemsk dröm? Pappa, vad sa hon igår? Vad menar du? När han kom för att be om förlåtelse. Jag förstår inte. Jag sa att hon var här hos Birgitta. Kom hon aldrig? Pappa, är det du som ligger bakom det här med Veronikas avgång? Jag är helt oskyldig. Jag tror inte att jag vill att Claes ska bli partiledare.
Jag kommer ihåg hur det var med dig. Du var ju aldrig hemma. Ja, då har du gift dig med fel person. Ja, du hade ju en finger med i det spelet också, om jag inte missminner mig. Oh, ja. Du verkar ganska nöjd med honom. Han är borta tillräckligt mycket som det är nu. Ja, vi har ju krävande arbeten båda två. Ska han nu också bli partiledare så kommer vi aldrig att träffas. Man kan inte gå emot tidens gång, Jackie. Glas är en man med stora uppgifter framför sig. Ja, men han har uppgifter här hemma också. Vad är det för klampa? Men lugn i stormen. Det händer det. De är här. Jag måste dit. Men vad är det du pratar om? Men fattar ni inte? Ett UFO. Såg du med egna ögon? Ja, självklart. Så här dags så ser till och med jag massor av små gröna män. Ja, hej då. Hej då. Älskar svenska sommaren. Mm. Helt underbar. Vad klart det är. Titta. Där är Karlavagnen. Vadå? Där. Och där är Polstjärnan. Vad är där för något? Jag vet inte. Vet inte. Mamma och Kai. De är snart här. Men tänk om de inte kommer. Lägg av, det är klart att de kommer snart. Hallå! Oh, tack hallå att ni äntligen är hemma. Hej mina kära barn. Vi fick sitta en hel timme på flygplatsen i Rotterdam innan planet lyfte. Nej, jag trodde någon hade kapat planet. Hur är det? Har ni överlevt? Ja, men det har varit jobbigt. Mm. Jag förstår det. Vi försökte verkligen komma hem så fort det gick. Oh. Fick ni lägenheten i Rotterdam? Mm. Jag har skrivit kontrakt på ett år nu. Nej. Har ni känt till mig? Ta-da! Gud vad det är skönt att vara hemma igen. Men snälla, Jojo, du har ju inte ätit någonting. Finns det något annat du vill ha? Nej tack, jag är inte hungrig. Men du måste äta någonting. Mamma, för att låt han vara. Ja, det är lugnt. Måste köpa små såna här blommor som ser ut som gula bollar. Victoria gillar dem. Mimosa menar du? Ja, det är fint. Men det kan jag ta hand om du vill. Jag köper en riktigt fin kvist när jag ordnar med de andra blommorna. Mm? God morgon. Jag har just satt på kaffet. Jag tog fram din kostym så att den fick hänga till sig lite grann. Den var inte så farligt skrynklig. Och en ren skjorta finns i tvättstugan. Tack.
Hallå, Birgitta Westberg. Hej. Nej. Nej, är det sant? Åh, herregud. Ja, nej då, inte alls. Jag är lite nervös kanske bara. Jaså? Jaha, jag... Ja, då får jag försöka göra det, ja. Ja, så säger vi. Tack. Hej. Tack så hemskt mycket. Vad var det där om? Jag var från sjukhuset. Jag fick jobbet på akuten. De ville att jag ska börja så fort som möjligt. Detta eviga ringande gör mig vansinnig. Koriander? Nej, han är inte hemma nu. Försök på partikansliet lite senare idag. Ingen kommentar. Tack och hej. Om du har fått nog kan du väl vidarekoppla till pappas mobil. Skulle jag se honom snacka i mobilen samtidigt som han spelar tennis? Men du, han har ju simultanförmåga, vet du väl? Och han brukar ju säga det i alla fall när han ska läsa tidningen och prata med mig samtidigt. Hej allihopa! Hur var det här då? Ser lite bleka ut om nosen, tycker jag. Måste ju ta röra på lite oftare. Men det hinner väl inte vi. Vi svarar i telefon. Det ringer journalister hela tiden och frågar oss vem ska bli Demokraternas partiledare. Låt dem spekulera. Jag sticker nu. Tack för frukosten. Jag måste kolla en grej innan plugget börjar. Ja, akta så inte gröningarna ligger bakom bara. Det gäller ju knappast som giltigt frånvaro. Jag bandade inslaget på Nyhetsmorgon. Kassetten ligger bredvid videon. Men du är väl en pärla. Och du luktar inget vidare, vet du det? Okej, okay, jag hoppar ut i duschen. Klass, kan du gå på Victoria Bernsteins begravning idag? Jag hinner inte. Nej, tyvärr. Jag har ingen möjlighet jag heller. Ja, men vi får skicka en krans. Vi? Du eller jag? Jag kan göra det. Och det hinner du? Ja, ja. Visst. Lita på mig. Ja, hans sekreterare ordnar det. Det är det han menar med simultankapacitet. Hur är det med Joja då? Nej, det är inte så bra. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har försökt med allt. Det finns nog inte så mycket du kan göra. Det viktigaste är att du finns där när han behöver det. Han verkar anklaga sig själv för Victorias död. Det är nog en vanlig reaktion, tror jag. Men vad var det egentligen som hände? Det är ingen som vet riktigt. Hon var påverkad. Av droger? Vi hade ingen aning om att hon hade börjat igen. Och jag tror att hon begick självmord. Kan inte du försöka prata med honom? Jo då, jag hade nog tänkt att han och jag skulle få en stund med varandra innan begravningen. Ja. Fast dra inte in Gud i det här. Då behöver inte veta Jojo mer. I onödan. Nej då. Jag lovar att inte dra in Gud. Tack. Du vet väl att de här måste bytas varenda dag. De slits ju ut. Vad har du för rengöringsmedel då? Hade jag vetat att vdn skulle komma. Nu har du ju svidit till mig. Eller? Tack detsamma. Nej, allvarligt talat så vill jag att du ska visa Hasse vad han ska göra. Okay. Alltså det är verkligen hur coolt som helst att vi ska göra här. Hörrni ungdomar, jag tycker ni tar lite lätt på det här. Alltså en fungerande städning är en grundförutsättning för en restaurang. Självklart, Werner. Vem vill luncha på ett ofräscht ställe? Alltså jag litar på att Pamela har full koll på det här. Va? Jag finns i köket om det skulle vara något. Du, ta en titt på toaletterna. De glöms alltid bort. Där inne ska det vara så rent som man kan äta där. Ja, vi var just på väg dit. Ja, men titta på de här listerna. Det är ju snuskigt. Alltså om hälsovårdsnämnden såg allt Värmer, damm och allt... Värmer, oroa dig inte. Jag har så tar hand om det här. Okej då, jag ska gå. Ja, vi börjar med toaletterna. Ja, morsan blev ju galen när hon var tvungen att stanna över natten. Om den där Mimmi sa att ni inte hade gjort något. Ja, men hon kan ju inte ränna omkring med den där fotbojan.
Du, jag klarar mig själv. Ta försvinn nu, va? Janet, Blomman, hur är det med dig? Ja, vad tror du? Det är sista gången jag sitter på en stinkande snuthäck för din skull. Larry, det här håller inte. Fortsätter ni så här så åker Janet in igen. Ja, men Bengan, har du inget hjärta? Hon trodde ju att jag hade råkat ut för något. Det hade du också. En manslukerska till granne. Och jag som trodde att Larry kunde klara såna här situationer själv. Eller? Jo. Självklart. Ja, men om någon, nu gumman blev lite orolig. Måste ni föra ett sånt liv? Man kan ju inte sova. Jo då, jag tror att det är dags för allihopa nu. Att försöka hitta ett hederligt arbete. Mm. Du kan ju bli nattvakt. Du kan sova hela dagarna. En utryckning till. Och jag avslutar hela det här experimentet. Jag tror inte den bara är ensam. Hon har försökt förut. Du kan inte ta på dig ansvaret för någon annans liv. Inte ens din systers. Jag vet att du gjorde vad du kunde, Joja. Men det känns så orättvist. Det är orättvist. Det är grymt, orättvist och oförklarligt. Om Victoria tog livet av sig så valde hon fel väg. Det bästa du kan göra nu är att kämpa vidare. Jag tog med en bok åt dig. Dikter? Mm. De gav mig tröst en gång när jag var i en liknande situation som du. Jag kan ju se om du hittar något. Det känns som det är så mycket man kunde ha sagt. Så mycket man borde gjort. Försök att glädja dig åt det du gjorde istället för att sörja det som aldrig blev av. Det tror jag Victoria skulle ha velat. Tror du? Jag vet det. Jag vet det, Joja. Är du inte informerad om att vi har sagt upp kontraktet med Reinestad? Ni har inte skött era åtaganden. Ja, men Reinestad finns inte längre. Det heter Pamela Stad och det är jag som sköter företaget. Ja, det har nog ingen större betydning som läget är nu. För övrigt så verkar väl du lite för ung för att driva en städfirma. Men jag är tillräckligt gammal för att kunna städa. Ge mig en vecka så kommer allt bli ordning här. Och vad har jag för garantier? Ja, om ni inte blir nöjda så slipper ni betala. En vecka. Och det är bara för att jag gillar din envishet. Tack! Du kommer inte ångra dig. Nu får du ursäkta mig, jag måste jobba. Och det tycker jag du också borde göra för här har inte varit städat på flera veckor. Eivor, du kan väl visa Pamela. Ja, så var det kapitlet avslutat. Nu har jag sagt upp mig på posten. Och det var knappast någon som grät över det. Vad sa de då? Tack för den här tiden och ha det så bra, sa de. De undrade inte ens varför jag skulle sluta. Vänta, ska jag hjälpa dig? Ja, det var inga problem att sluta med en gång. Vi är ändå för många, tyckte de. Men inte konstigt hur oviktig man är. Oj, vad klockan är mycket. Vi måste skynda oss. Jag måste byta om. Ja, det var det. Mer än så är det inte. Mer än så? Jag trodde aldrig skulle hitta tillbaka. Ja, men har du tid med en fika så kan vi prata om lite annat än städning. Nej, jag tror att nog att det är bäst att jag sätter igång direkt. Din chef skulle nog inte bli så glad om hon såg att jag tog en fika det första jag gjorde. Jackie? Alltså, skrämde hon det så mycket? Hon är lite bestämd ibland, men hon är verkligen jättebra. Ja, för jag tror inte att det är direkt läge att ta någon chans just nu. Nej, men en kopp hinner väl med. Så kan du träffa min Klas också. Ja, du hade en kille på sjukhuset. Nej, alltså Klas är min son. Jaha, så du har din son här? Ja, bara idag. Det är en barnvakt som är Jackies dotter förresten. Hon ska hämta honom här senare. Man får ju improvisera lite som ensam mamma. Men Klas pappa kan ta hand. Nej, det är inte som ska med oss. Man gör sina misstag. Ja, men gör väl det. Men har du någon kille? Nej. Ja, eller jag vet inte. Nej, det är väl det som är det värsta. När man inte vet hur man vill ha det. Ja, men nu tar vi den där fikan. Jag lovar att gömma om Jackie dyker upp. Mm. Kom då. Vad duktiga ni är. Vad har ni fått tag i det här? Det var inte så svårt. Mm. Ja, men man kan inte vara nog försiktig.
Vi går igenom allting en gång till. Okej. Skolan har alltså inget larm. Det är ni säkra på? Ja, visst. Ja, och jag fixar fönsterdökarna så det är lätt att ta sig in. Mm. Och Clark kan hålla vakt utanför. Mm. Skojar eller? Du får hålla vakt utanför. Jag går in. Och varför det? Du har aldrig varit i skolan. Nej, men du är för tjock för att komma igenom fönstret. Koncentrera er nu. Clark går in. Han är äldst. Du lyfter ut grejerna genom fönstret i datasalen. Tommy väntar utanför. Hur lugnt som helst. Ingenting är hur lugnt som helst. Jag minns när jag skulle göra mitt första inköp. Vet ni vad farfar sa? Utan planering går bara finkan i lås. Just det. Det ligger mycket i det, grabbar. Ja, du åkte ju fast. Ja, men det berodde på oväntade omständigheter. En låg takbjälk och en ömtålig skalle. Larry, jag tycker faktiskt att du borde följa med. De orkar ju inte bära alla datorerna själv. Var inte dum, morsan. Man tar ju bara hårddiskar och kretskort. Ja, men så där snackar man inte med sin morsa. Okej då, men vi kan väl fortsätta nu. Nu fortsätter vi. Hej. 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 Vad pratar ni om? Ja, ingenting. Är det kul i skolan idag? Som om ni brydde er. Tommy stack efter första lektionen. Fy på dig, Tommy. Det blir kvarsittning. Kväll. Han verkar gilla er. Eller gubben? Känner du igen mig? Jackie? Ja, vi har ju sett så många gånger förut. Och det är du och jag som ska leka ikväll också. Jag måste sticka om jag ska hinna till begravningen. Har du städat i undersökningsrummen? Ja, och på kontoret och eventrummet. Det var en korridor kvar som jag tänkte göra eftermiddag. Snabbt jobbat, verkligen. Om du fortsätter så här så kommer vi nog till att komma bra överens, du och jag. Hej då. Hej. Ja, här är maten och extra kläderna. Men gav jag dig nummer till Boxholmsanstalten? Ja då, men det ska nog inte bli några problem. Jag är verkligen tacksam att du ställer upp. Det är inte så lätt att få tag på barnvakt alla gånger. Men det ska bara bli roligt. Och mamma, nycklarna. Var nu riktigt snälla mamma borta. Så att du inte får skämmas. Och inte pappa heller. Vi har samlats här idag för att ta farväl av Victoria Bernsten. Ett svårt avsked för alla oss som kände Victoria. I många fall kommer den sista vilan naturligt. En gammal människa sluter sina ögon och somnar stilla in. Men när en ung människa hastigt rycks ifrån oss så är det svårt att se något försonande med döden. Att vara ung är komplicerat. Att fundera över livets svåra frågor och sällan hitta några bra svar. Att inte veta vad framtiden bär med sig eller ens vad man vill med den själv. Victoria var trots sin ungdom mycket självständig. Hon levde som de flesta unga i nuet, i ögonblicket, i varje ögonblick. Varför Victoria har tagits ifrån oss, det vet jag inte. Jag har inget svar på den frågan, men kanske kan det som har hänt göra oss uppmärksamma på en del saker. Vi behöver alla kärlek och stöd. Vi måste kunna våga räcka ut en hand och be om hjälp eller för att hjälpa. Och vi som har samlats här idag för att ta farväl av Victoria måste ge varandra stöd i sorgen. Men vi måste också kunna känna glädjen. Glädjen över att Victoria har funnits. Kära lilla Victoria. Jag hoppas att du känner all den kärlek vi ger dig här idag. Du kommer alltid att finnas hos oss. Till sist några rader ur en dikt som Victorias bror Georg har valt. Det du lämnar kvar
bär jag stolt i hjärtat. Du och jag kommer aldrig att skiljas. Vad fint du har ritat. Är det en gubbe? Det är en gubbe. Jättefint. Vad gör han här? Eller jag menar, vem är det där? Det är Eivors pojke. Klas, han behövde barnvakt. Jaha. Och hur länge ska han vara här då? Tills ikväll, hur så? Nej, har du verkligen tid med det? Borde inte du göra läxor eller någonting? Du, jag har viss tid. Och förresten får jag pengar också. Jag menar, du tjatar ju jämt om att vi ska tjäna våra egna fickpengar. Men jag menar, finns det ingenting annat som du kan göra? Gå ut med hundar eller sälja lotter eller... Vad är det för fel med att passa barn nu då? Nej, det är inget fel med det. Jag menar bara på att... Om det nu är så att du verkligen vill tjäna dina egna pengar så kanske du skulle hitta på något, ja. Alltså något som du har mer nytta av när du själv ska ut i arbetslivet en vacker dag. Jag har inte ens gått ut högstadiet än. När jag var i din ålder, då gav jag ut en skoltidning. Jag satt med i elevrådet. Pappa! Jag tänker inte bli politiker. Men det är väl inget fel på att vara politiker? Ser du, han gillar dig. Klimax. Klimax, hej! Vad fint det var. Mm, det var fint. Klimax. Vad är det nu? Ska du plåga mig ännu mer? Snälla, jag vill prata med dig. Om vadå? Din nya flickvän, eller? Nej. Nej. Jag har någonting att säga. Säg det då. Så enkelt är det inte. Inte nu. Jag måste tillbaka till akuten. Det är inte mitt problem. Kan vi inte ses ikväll? Vad ska det vara bra för? Vid 9-tiden på min börjar. Kom då. Kom då. Hej, Abby. Hur är det? Ska vi vara på delen ikväll? Hej. Hej. Hur är det? Sådär. Gravningar är väl inte det mest upplyftande. Nej. Det var verkligen sorgligt. Mm. Fast samtidigt fint. Det känns respektfull på något sätt. Måste vi prata om begravningen? Jag orkar inte med fler sorgliga samtal. Jag pratar gärna om något annat. Jag har en grej till dig. Eftersom du får frik och sådär. Vadå? Häromkvällen var jag och min lillebror på en promenad. Då såg vi något. Var det vid 10-tiden? Ja, såg du också? Berätta om du såg. Ja, men... Det var... något konstigt ljus. Runt, som ett klot. Fast det var så kraftigt så det lyste upp hela himlen. Vadå? Det är så skönt att det inte bara ufo-freak som jag såg det där. Ingen tror ju på honom. Men vad var det för något? Ingen vet. Spännande va? Jag väntar fortfarande på att UFO-föreningens undersökning ska bli klar. Och vad kan de göra? De samlar in alla observationer som görs och kollar upp dem. Sen finns det ungefär 5% kvar som inte går att förklara. Och du menar att de 5% skulle vara utomjordingar? Skulle det vara så konstigt? Världsrymden är enorm, oändlig. Det måste ju finnas liv någon annanstans också. Det måste ju finnas en naturlig förklaring. Kom. Vadå? Eftersom du inte tror mig vill jag visa en sak. Kom. Helt färskt. Och det fanns inte där i den här ljusskenet. Vad är det som luktar? Är det bensin? För att det luktar något. Fast inte direkt bensin. Kanske något slags flygbränsle. Tack, jag bara. Jag upptäckte inte tidigare. Vad skulle du göra om du kom hit en dag och det verkligen fanns en massa rymdvarelser här? Oj. Jag vet inte vilken ände jag skulle börja. Kommunicera, tror jag. Hur då? Med teckenspråk eller? Typ. NASA jobbar med någon sorts matematiska formler som alla intelligenta i form kan knäcka. Jag antar att bilder och sånt också funkar. Ja, Samuel. Du är alien. Du, jag ringer förening om det där med flygbränslet. Kan du ta några bilder medan jag står här i cirkeln? Ja, visst.
Om min observation stämmer kommer hela världen skrika efter foton. Du och jag skapar kanske världshistoria. Här och nu. En mycket vackra blommor. Och så många kort och brev. Det måste väl ändå vara en tröst att veta att det finns så många människor som bryr sig och visar sån medkänsla. Det borde ha blivit jag och inte Victoria. Charlie, du kan inte anklaga dig själv för det som hände Victoria. Du måste försöka se framåt. Hur tungt det än känns. Det finns inget att se fram emot. Du har en son, du får inte glömma det. Han behöver inte mig. Jag har inget att ge. Det har du visst det. Jag har också varit med om en hel del. Charlie, jag har inga enkla svar på hur du ska göra, men jag vet att det går att komma vidare. Och det kan du också. Allt jag gjort blev fel. Hela mitt liv. Jag orkar inte längre. Jag kunde lika gärna dö jag med. Mamma? Mm? Tror du på UFO:n? Jag vet inte. Ja, jag tror att det kan finnas liv på andra ställen och så. Det tror jag, men inte flygande tefat. Varför då? För att... Ja, för folk som säger att de har sett ett UFO, de verkar lite konstiga. Jag tror inte på dem. Men jag och Alva är väl inte konstiga? Hugo. Nej, vadå? Fortsätt. Vad menar du? Vi såg ett UFO när vi var ute och gick häromdagen. Ja, vad är det här för rövarhistoria du drar? Det är inga rövarhistorier. Jag och Hugo såg någonting underligt och efter att ha sett landningsmärken idag så vet jag inte vad jag ska tro. Landningsmärken? Ja, Samuel Koriander visade mig dem. Liknade ingenting som jag sett förut. Ja, jag trodde att du stod med bägge fötterna på jorden. Vad menar du med det? Ja, men det brukar ju finnas en naturlig förklaring till sånt här. Men Kai, du om någon borde väl erkänna att det finns saker som inte går att förklara, eller hur? Mm, precis. Samuel sa att hela 5% aldrig klarar sig. Jaha, så nu tror alla att de här 5% det är utomjordingar det. Istället för att hålla en dörr öppen kanske för religiösa mirakel, eller ja. Det tycker jag är oroväckande. Mm. Verkar ha lärt en hel del om den här Samuel Koriander, tycker jag. Det är väl klart att man blir intresserad när någon kan så mycket. Mm. Fast det är farligt att bara acceptera vad folk säger. Man får inte glömma bort att tänka kritiskt. Pappa, jag är inte tung. Jag vill bara lära mig lite mer, det är allt. Och anarkin, vad händer med den? Den består. Oj, oj, vilken dag det har varit. Jag har inte ens hunnit läsa tidningen. Nej. Vill du ha lite mer vin? Ja, tack. Mm. Det tar plats bara. Ja. Ja, hörde du mig på radio? Och förlåt, jag har inte hunnit alltså, med. Det är verkligen rätt intressant vilken stor grej det har blivit av Veronikas avhopp. Mm. För att inte tala om alla spekulationer om vem som ska axla partiledarposten. De gick igenom samtliga tänkbara kandidater. Och vem tror du framstod som en huvudkandidat? Mwah. Claes, gå inte vidare med det här. Varför säger du så? Därför att jag har erfarenhet av hur det är att vara barn till en upptagen man. Jag såg ju knappt pappa annat än på tv och tidningar. Jag vill inte att Ulrika och Samuel ska ha det så. Nej, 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 visst. Men du måste ju också förstå vilken otrolig chans det här är. Jag menar, det här är ju vad alla drömmer om. Nej, inte alla. Att verkligen kunna vara med och påverka den svenska politiken. Det verkar som om du i princip redan tackat ja. Nej, men snälla älskling, jag har ju inte ens blivit tillfrågad än. Det jag undrar över är pappas roll i det hela. Ernst har ingenting med det här att göra. Så blir jag tillfrågad så är det mitt beslut. Ja, eller vårt beslut då. Tänk bara på vad du utsätter oss för. Trycket från media kommer till att bli mycket mer intensivt. Och de kommer till att skärskåda dig och din politik in i minsta detalj. Ja, det är de så välkomna att göra. Jag har ingenting att dölja. Mm.
Ni hörde just Guds änglar sjunga. En ängel är en del av Gud när all kärlek finns. Kände väl hur kärleken strömmar ut och så. Guds kärlek. Halleluja! Halleluja! Den kärleken kan bli er. Om ni är beredda att arbeta för. Beredda att be om förlåtelse. Beredda att sona era brott. Beredda att möta Jesus. Halleluja! Halleluja! Livet har två gåvor åt oss. Vi har frihet att välja. Och vi har tid. Vår framtid. Vi kan välja spänning, girighet, flyktiga njutningar. Och kanske vi slutar här. Utan framtid. Men vi kan också välja att söka efter. Att be om. Och att arbeta för Guds kärlek. Och då får vi också glädje och lycka och frihet! Halleluja! Det är bara du som kan välja och bestämma vad valet ska bli. Det är ditt liv. Du måste göra någonting av det. Det är du som måste välja. Djävulen eller Gud. Återerövra ditt liv. Möt Jesus. Bli fri! Halleluja! Klas-Erik, båda två. Ja, det är verkligen ett lustigt sammanträffande. Jag vet. Han kanske är dömt efter pappa. Ja, verkligen roligt. Klas mamma kanske en hemlig beundrarinna. En av demokraternas få väljare. Jättekul. Så där lekte du aldrig med oss när vi var små. Nu, Samuel. Jag kommer ihåg att det slogs. Va? Nej, men visst lekte jag med barnen, Jackie. Ja visst, varje dag du råkade vara hemma. Vet du vad jag tror? Jag tror pappa över inför partiledarskapet. Då är det mycket hälsa att klappa småbarn på huvudet. Nu får ni vara lite snälla mot pappa. Han råkar inte för att han besitter en så oemotståndlig charm. Sitter min ängel. Får jag slå mig ner? Ja, visst. Ja, när ni sjöng så kände vi verkligen Guds närvaro. Det var snällt sagt. Nej, nej. Vi är verkligen en ängel. En ängel är Guds sändebud som ger och får kärlek. Jag försöker göra mitt bästa för att gå hans vägar. Ja, jag är övertygad om. Hela tiden en kamp. Visst vad jag har brottats med vår herre. Tvivlat och väglätt så förtvivlat igen. Men allt starkare så känner jag hans närvaro. Sten Frisk. Eivor Davidsson. Ja, ganska ensamt här ibland. Jag kan förstå det. Men jag beundrar verkligen ditt arbete. Du har hjälpt så många människor till ett liv med Gud. Ja, jo. Uppenbarligen så. Så är det så. Men det tar på krafterna. Jag behöver också hjälp och stöd ibland. Skulle du orka hjälpa mig? Stödja mig? Stödja dig hur då? Vara med mig. Ibland hälsa på. Så ensam.
sista, sticker alltid sist. Okej. Okay. Det är grönt. Nu sticker in. Okej, okay, jag håller vakt här ute. Hej, Clarken! Du glömde. Här är Tommy här. Ja, det är första först. Okej, okay, okej. Okay. Datorsalen är tredje dörren till vänster. Mamma, jag kan inte ligga i den här busken heller. Det var en kubbe. Jag var tvungen att säga någonting. Ja, tredje dörren. En, två, tredje dörren. Är han tatt inne? Så. Tack så hemskt mycket. Jag kanske kan be dem hjälp någon mer gång. Ja, det får du gärna göra. Nej, men, där är min lilla kubbe. Grattis till nomineringen förresten. Än är jag inte nominerad. Men det är klart att du blir. Du har ju verkligen talets gåva. Tack. Ja, vi måste gå nu. Men tack för att ni var så snälla mot Claes. Han verkade trivas här. Han var inte ledsen någon gång. Ja, du skulle sett när pappa lekte häst med honom. Ja, det är så roligt för Claes att få uppleva hur det var en familj. Med pappa och syskon. Vadå, träffar han aldrig sin riktiga pappa då? Ja, det har man sett så många gånger, men ska bli på det nu. Ulrika, ska inte du ta och gå upp och göra i ordning nu? Jag kan följa Ivor och Claes. Okej. God natt då. Tack så mycket för hjälpen. Var det här verkligen nödvändigt? Nu är det frus idé. Jag vill ju bara att Claes ska få lära känna sina syskon. Ulrika är så rör. Du, sakta i backarna nu. Jag vill bara att han ska få lite av den trygghet som ger dina andra barn. Vi avvaktar svaret på faderskapstestet, tycker jag. Hejdå. Ja, vilken succé, grabbar. Ja, det här kan jag lätt kränga och fixa det för oss. Ja, nu har ni varit riktigt duktiga. Plocka nu undan prylarna ska ni få er belöning. Åh, jävlar! Vad är det du säger, din otacksamma snorvalp? Jävlar, vad gott det var, menar jag ju. Ja, så gott var det inte. Jo, det var skitgott. Frågan av vet jag inte vem det är. Korv är ju korv och... Ja, resten var ingen match. Hur känns det nu då, grabbar? Ett första riktiga inkjack. Ja, fint. När ska vi ha nästa? Hej. Hej, vad firar vi? Ja, nej, ingen särskilt. Att lille Tommy har varit så duktig i skolan. Har han? Mm. Ja, och jag har hjälpt honom lite med skolarbetet. Men hur, Tommy? Min unge man, är det inte dags att gå och lägga sig snart? Inte än. Det var just för den här tiden han kom senast. Asså? Är det något på gång här i grannskapet? Minst sagt. Underla ljusskenen som lyser upp hela himlen. Landningsmärken. Är det något stort på gång? Mm. Har du sett något då? Inte ikväll. Än. Men här om kvällen. Och innan du skrattar vill jag bara säga att det var fler som såg då. Bland annat Alva Lindgren. Så. Kajs dotter. Så du har börjat umgås med henne du. Har du något speciellt i kikan eller? Pappa, jag ska komma ihåg den här lustiga kommentaren som hela världen frågar om mitt arbete. Ja, det blir nog bra med det ska du se. Du, håll nu kikaren borta från Alvas hus medan jag springer över till Karlsson Persson och kollar läget lite. Och när jag kommer tillbaka, då har du gått och lagt det, va? Okej då. Skönt att de klarar sig så bra, grabbarna. De kommer att gå långt. Mm. Titta på Clark, va? Han har lett anlagen redan då. Ja, vi har det ganska bra, va? Ja, nu ska man. Tre fina ungar. Garaget fullt med prylar. Men du måste prata med Susi. Jag kan inte hantera henne. Ja, nej, men visst, klart, det är lugnt. Det blir nog folk av henne också, ska vi se. Nej. Aldrig lugn och ro. Är det den där snutgrisen så blir han fara åt helvete. Kom igen!
Ja, ah, kotten. Är det inte lite sent att komma in dundrande sådär, va? Jag tror det fint folk visste sånt. Ja, jag är ledsen att jag kommer så här sent och stör. Men jag skulle behöva byta ett par ord med Larry bara. Vi satt faktiskt upptagna. Nej, ah, Janne, ta det lugnt. Det är klart att det är sent, men om nu kotten ändå är här. Ska du ha en stark bärs? Nej, tack. Jag är verkligen ledsen att jag kommer så här sent. Nej, du dricker väl bara vitt vin, va? Det vi har att bjuda på duger väl inte, va? Ska du inte ha en ändå? Oj. Ja, varför inte? Mm. Du, Larry, finns det någonstans där du och jag skulle kunna tala lite mer ostört? Ja, ah, man to man. Man to man? Fjant to fjant, kanske. Mm. Ger du upp nu? Ja, han kommer inte. Men snälla Pamela, du gjorde i alla fall ett försök. Ha? Du får väl göra ett nytt imorgon. Men det är ingen idé, jag vill inte se mig. Så, gå hem nu. Kommer jag så fort jag är klar. Kan vi göra något gott att äta. Ha? Prata lite grann om du vill. Va? Mm. Mm. Hej Klimax. Hej. Jag trodde inte du skulle komma. Nej, inte jag heller. Jag har saknat dig. Ja. Vad vill du då? Jag känner mig så dum. Allt det där jag sa, jag vet inte om det är så. När jag inte är med dig så saknar jag dig. Du är min bästa vän. Jag undrar om jag kanske kan glömma alltihopa och bara gå vidare. Nu fattar jag inte riktigt. Är inte du lesbisk längre? Jag vet att det låter konstigt, men jag vill bara att det ska bli bra igen. Menar du vad du säger nu? Ja, jag vill inte ge upp så lätt. Jag vill inte heller ge upp. Men vissa saker kan man inte slåss emot. Okej, ta det lite lugnt. Jag vill inte flytta ihop än. Nej, kanske inte. Jag har saknat dig också. Så illa är det väl inte? Ja, men den här personen påstår nu alltså att jag skulle vara far till hennes barn. Det var som fan. Och du har inte ens varit där? Nej, för fan. Inte ens lite grann, eh? Skulle du vilja då? Alltså, saken är den att det hela kommer i en mycket olämplig tid för mig. Mm. Jag vill inte oroa Jackie mer än nödvändigt. Ja, nej, jag vet vad du fattar. Jag fattar vad du menar. Alltså, fan, om jag inte hade fått höra att jag hade varit... Visst, men det är ju inte bara det. Illvilliga rykten kan spridas snabbt och ställa till det rejält. Ja, men varför kommer du till mig då? Att fixa människor är inte riktigt... Nej, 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 herregud. Det är inte det jag vill. Vad vill du då? Jag vill låna lite av ditt blod. Eller köpa är kanske rättare uttryckt. Jag är villig att betala 6 000 kronor för att du går och gör det där blodprovet i mitt namn.